Ja, jag förstår att det är lite problem med dig och Anke, alltså, men att skiljas, alltså. Men kan inte du försöka prata med henne? Jo, visst. Men vad är det som har hänt då? Jag har varit otrogen. Vad sa du? Ja, jag vet. Jag är en idiot. Ett jävla svin. Du sa att det var annorlunda med Anki. Du lovade mig. Det är annorlunda. Du måste lyssna på mig. Du, stick härifrån. Men jag älskar ju henne. Smäll. Du älskar ingen. Stick härifrån. Men om hon bara kunde lyssna. Stick härifrån. Helvete, din jävel. Välkomna till Gatuslang avsnitt nummer 33. Det ni hörde här i början var ett utdrag från Rederiet. Och så där kunde det låta när Tony och Joker hamnade i luven på varandra. Som vanligt så är det Twitter och Facebook där jag heter Gatuslang. Och att inte säga någonting om Instagram som jag använder, där jag lägger upp kanske 4-5 bilder varje dag. Oavsett vilken bild som ni ser så är den i princip alltid hiphop-relaterat. Är det till exempel en bild på maränger, så finns det oftast en text under som förklarar varför den ligger uppe. Och då när jag lägger upp en bild på maränger i det här fallet, så handlar det om just att Mattias Vangsnäs från Två Blåbär levde på maränger vid inspelningen av sin debutskiva med Två Blåbär, helt enkelt. Så var noga med att läsa texterna till mina bilder om ni följer mig på Instagram. För annars kan de verka lite udda ibland kanske, eller så här, vad sysslar han nu med? Jag kan också passa på att tipsa om att i slutet av Gatuslang-program brukar jag slänga in ett litet bonusklipp efter själva liksom utrot. Det gjorde jag till exempel i Emmerich-avsnittet senast, också i detta avsnittet, så att ni inte bara stänger av. Det kan vara ett utdrag från intervjun, någon lite rolig skröna som kanske inte riktigt liksom passade in i ramen för programmet, men som ändå kan vara intressant eller internt eller kul på sitt sätt. Det kan också vara ett klipp eller en låt eller någonting. Så lyssna på hela Gatuslang-avsnitten. Jag vill också passa på och nämna Ernst Nördar Tilde, det vill säga ENTD, som jag pratade om senast. Vill ni komma i kontakt med honom så gör ni det på ernst@gatuslang.se. Går alldeles utmärkt nu. Och han har postat sitt första blogginlägg där han gräver ner sig i Rusty James tape från 97. En riktigt tung producent från Göteborgsområdet. Sen vill jag också tacka Kimmo som har sponsrat med mozzarellaosten här som vi testar under programmet. Och är det så att ni lyssnare vill sponsra på något sätt ekonomiskt eller mat eller vad det nu kan vara, så är det väldigt välkommet eftersom allt jag gör är ideellt. Och jag går ganska mycket back både i timmar och i pengar på att göra detta. Så tack till alla er som supportar. Och dagens gäst kanske inte är jättekänd för alla, men när ni har lyssnat på det här programmet så känns det förhoppningsvis som att ni skulle vilja ge honom en kram när ni ser honom på stan. Eller i alla fall som att ni vill grotta ner lite i hans musik. Jag pratar såklart om Osten Af, eller Osten Af Mozzarella från gamla Irsta Connection. Och ja, jag låter han få berätta sin story för sig själv helt enkelt. Här kommer alltså Fredrik Engström, även känd som Osten Af. Trevlig lyssning. Hej och hjärtligt välkommen till Gatuslang. Tjena. Vem är det som sitter och tittar mig i ögonen? Det är Fredrik Engström, eller Osten Af Mozzarella som jag även kallas. Vem är Fredrik Engström?
Det är en kille på 30 år som växte upp i en liten förort till Västerås som heter Irsta. Och när jag säger förort så är det ju inte en betongförort utan mer en villaförort. Och osten av mozzarella, vem är han då? Det är ju en rappare som har... Nej, men jag har hållit på lite underground så där och rappat sen 2003 började jag väl köra under mitt egna namn då. Och ja, så är det. Vi har dukat upp mozzarella här på bordet. Fyra olika sorter som vi ska provsmaka här idag. Jag har faktiskt aldrig gjort det här själv, det här testet. Så det ska bli jävligt intressant att se vilken som är den bästa mozzarellan. Liksom. Mozzarellans Rolls Royce. Ja, precis. Mm. Men hur känns det att sitta här då i Gatuslang-köket? Ja, det känns hur fett som helst alltså. Men du har ju lyssnat på Gatuslang tidigare. Mm. Ganska mycket dessutom. Absolut, jag tycker det är ett fantastiskt bra program. Och jag tycker det är jävligt bra att du blandar liksom... Ja, vad ska man säga? Kända artister med lite okända. Och, ja, det känns verkligen som en ära att få vara här. Och ja, ja, jättebra intervjuer med massa personer som man inte visste så mycket om. Så det, jag är hooked for life. Grymt. Och förhoppningsvis får man hoppas att andra artister säger det om dig här. Osten Af, vilken jävla skön snubbe han. Freddan där från Västerås. Ja, det får vi verkligen hoppas. Det här Gatuslang har ju hjälpt dig att hitta skivor, för du är ju en stor skivsamlare också. Ja, precis. Alltså, jag har ju liksom snackat lite med Erik från Speech Defect och Zacharias Lekberg efter jag har lyssnat på deras Gatuslang-avsnitt. Och framförallt så Speech Defect har jag liksom inte lyssnat på så där jättemycket innan, men tack vare Gatuslang så började jag lyssna på deras musik och ville få tag i deras vinyler. Och sen hade jag Erik på Facebook, så jag skrev till honom och fråga om jag fick plocka upp lite vax, och det gick ju jättebra. Och sen samma sak med Zacke, att jag frågade honom om den här färdiga haft som du berättade att det, eller han berättade ju i programmet att det fanns typ 50 ex kvar. Så jag fick en kontaktuppgift till Emil Pettersson då, som sitter på några ex kvar. Och det är jävligt grymt. Tack Gatuslang. Ja, det är mäktigt ändå att kunna hjälpa till med såna grejer ändå. Hoppas att andra tar tillvara den möjligheten. För det är ganska många artister som sitter på många ex i sina källare. Utan att, det där lät ju jävligt sjukt. Många som sitter på ex i sina källare. Så här, det beror på hur man tolkar. Österrikan och heter han? Fritzel. Fritzel, ja. Men du har gjort någonting annat som ingen annan gäst har gjort här förut. Som har kommit hit. Nej. Okay. Vad är det då, har det där för någonting? Nej, men jag har gjort en liten, vad ska man säga, en tidslinje kan man väl säga, med liksom årtal, alltså vad jag har gjort under alla år. Och jag kände att jag var tvungen för att göra det, eftersom jag har inte koll själv liksom på vilket år var jag där och så vidare. Så det är skönt att kunna kolla lite. Så det är en möjlighet för dig själv att se över ditt CV samtidigt, kan man säga, eller? Ja, det kan man nog säga. Då ska vi se, dyka in här i ditt CV då här och se vad vi kan plocka upp då. Ja. Men jag tänker att vi börjar i uppväxten nu i... Irsta. Irsta, en liten håla kan man säga det. Det kan man verkligen säga. Det var väldigt mycket folk som var stöpta i samma form. Liksom. Antingen hade man föräldrar som jobbade på ABB eller så spelade man handboll. Liksom. Det var de två stora grejerna i Irsta. Och jag hade ju inte nått utav de grejerna, utan mina föräldrar var knegare och knegare, de jobbade på en optikeraffär, så de jobbade inte på ABB i alla fall. Men då tillbaka till Irsta då. Vad var det mer för typ av samhälle? Hur såg din uppväxt ut och så där? Nej, men alltså det fanns ju inte så där jättemycket att göra. Det var ju liksom, vad ska man säga, palla äpplen och busa, typ plinga på folks dörrar och... Nej, men det var... Jag vet inte. Man försökte hitta på saker hela tiden som fick tiden att gå, liksom. Och vissa... När man hade sommarlov och sådär, då hängde man jävligt mycket vid en busskur nere vid macken och stod där med sina mopeder och bara hängde, liksom. Man hade liksom inget vettigt att göra. Jag och mina kompisar, vi skapade ju någon slags eget språk, kan man säga, när vi började hitta på massa ord som bara vi förstod, så här koder liksom. Så vi hade jävligt mycket egna ord
Och folk som kom utifrån liksom, som typ försökte förstå när de träffade oss, bara fan, ni är dumma i huvudet liksom. Ni, vad fan snackar ni om liksom? Ni var lite, du var lite speciell så, eller en ungdom? Ja, alltså jag var ju nog inte Guds bästa barn, kan man ju säga. Jag hade väl inte så där jättemycket skolmotivation när jag gick i Irstadsskolan då. Och lärarna var väl inte så där jätteförtjusta i mig. För, i och med att jag, ja, det var nog bara för att jag var så dålig i handboll liksom. Nej, jag bara skojar. Nej, men du var inte någon gangsterkid liksom, utan du var bara jävligt Nej, men jag hade obrydd. Ju hade väl svårt liksom att förstå varför man var i skolan och så vidare. Alltså det var ju inte, jag var väldigt ifrågasättande, typ varför ska jag lära mig det här? Och så fick jag liksom inga bra svar liksom. Det var så här, därför. Det var typ de svaren man fick. Och ja, det gjorde väl att jag liksom, ja, men fan, om inte du har någon bra anledning till varför jag ska vara i skolan, då finns det ingen anledning för mig att lyssna på lektionerna. Nej, men det var lite sånt där, ett evigt battle kan man väl säga. Men hade du upptäckt hiphopen här? Hade den hjälpt dig någonting där i den åldern? Eller var befinner du dig någonstans nu? Nu befinner jag mig i tonåren liksom. Innan det så är det inte så mycket att snacka. Alltså, det är knappt som man kommer ihåg liksom, vad man höll på med då. Men i tonåren då, så det var väl då, vad ska man säga, det var då allt inträffade och sådär, alltså med lärare och sånt där, att man höll på och tjafsa med dem och liksom, jag tror att jag började lyssna på hiphop var nog mer som en protest mot vuxenvärlden liksom, att vad fan, jag har keps på mig liksom, det, för det var ju väldigt fult att ha keps på sig inomhus på den här tiden liksom. Och det vet man ju själv, jag hade ju alltid hoodie på mig. Det var så här, ja. Ta ner hoodie. Ja. Vill inte. Nej, men, och det var väl liksom det som gjorde att man tyckte det var så jävla kul att liksom fortsätta hålla på med och lyssna på rap liksom. Mm. För att liksom, då vi, alla visste ju exakt hur man var om man lyssnade på rap liksom. Det var ju, ja, du höll ju på med knark och du var ju kriminell. Ja, men alltså, alla de där stereotypa grejerna liksom, det fick man ju höra dagligen liksom. Men det, sånt sysslade inte du med? Nej, precis. Jag rappade väl, i början rappade man väl en del om det som man, alltså man hämtar ju inspiration från USA liksom. Alltså det är ju klart. Och i början så skrev man ju ganska roliga texter om att man var en gangster. Alltså ville bre på det här liksom, att ja, om ni tycker att jag är så är jag väl så. Men sen ju längre tiden gick så bildade man sig en egen stil liksom, och det som gjorde att vi stack ut, det var ju att vi rappade om faktiskt det som vi upplevde liksom ute i Irsta liksom, att okej, okay, folken i stan sa att vi var bönder, då skrev vi texter om att vi är bönder och har massa kossor och mjölkar liksom, ja, dagligen liksom. Men det var ju inte riktigt sanningen, men det var kul att skriva om de här, ja, de här fördomarna liksom. Ganska vanlig tematik inom hiphop. Mm, absolut. Men och när liksom, när började du definiera dig som hiphoppare? Kommer du ihåg det liksom, när du känner så här, nu kan jag liksom, nu sitter jag och lyssnar på Master Ace och känner mig jävligt hiphop liksom. Alltså jag minns ju att i början var det ju punk som gällde liksom. Alltså från femman och framåt så var det ju punk liksom hela tiden. Ebba Grön och Imperiet. Ja, men alltså Imperiet var inte så mycket punk, men det var ju ändå så här, jag snöade in på Imperiet efter Ebba Grön. Definitivt 50 spänn plattorna och sådär. Det var en stor del. Och det känns lite som att punken och hiphopen gick gemensamt liksom, åt samma håll liksom. Men fuck vuxenvärlden liksom. Det här är, nu jävlar. Och det, jag tror det var det jag gillade liksom med det. Men om jag ska säga vilket år det var som jag faktiskt kände mig som en hiphopper, det var nog 98 vet jag i alla fall, att jag köpte Heads and Tails EP:n. Och efter det, då var jag liksom helt hooked på den grejen. Så 98 var liksom vändpunkten? Ja, alltså jag hade varit på ett konfirmationsläger tidigare på Gotland några år tidigare. Och det var när Wu-Tang Forever kom ut, 96 va? 97 tror jag. 97, okej. Okay. Och då träffade jag en som lyssnade på den då. Så den plattan köpte jag efter det där konfirmationsläget. Och sen också lyssnade jag på Rage Against the Machine. De två plattorna var väl liksom de första egentligen hiphopplattorna som jag hade. Sen har jag ju kommit på så här i efterhand att fan, jag lyssnar ju en del på just det liksom, Tre Amigos tiden liksom. Men då uppfattade jag inte att det var hiphop liksom, utan jag tyckte bara jävligt bra.
Så just det är väl också någonting som vi ofta blev förknippade med när vi gjorde Irsta Connection-prylen då, som bandet sedermera hette. Men då, för att ta Loop Troop då, du är ju från Västerås, och det är ju liksom en av Västerås stoltheter genom, speciellt genom hiphop-kretsen, men har blivit det liksom nationellt också. Här har vi ett signerat exemplar av Heads or Tails EP då. The heads or tails, what's your choice? The heads nodding on the real b-boys. Or do you want the sales? In other words, the tails, the asses shaking on the ignorant masses. I'm no fascist, with no hip-hop elite. But when I get emails from you, I press delete. Cause your beats are dead. I aim for the heads, with the brains, the braids, the bodies and dreads. Or whatever haircuts, you wanna move up. Ja, precis. Alltså, ja, den här plattan är ju fortfarande, för mig är ju den här bästa de har gjort. O2One liksom, lokal patriotiskt. Men alltså, det är verkligen så jävla skönt. Man känner igen nästan allting där alltså. Ja, men jag tror att det var det som gjorde att jag fastnade för Loop Troop också. Jag såg dem på ett jam som heter Power Moves i Västerås. Och jag bara såg dem liksom var på scen och hade, verkade ha så jävla kul liksom tillsammans. Och det var liksom först då jag kände att shit, fan, kan man ha så här kul när man håller på med rap liksom, då måste jag ju prova det i alla fall. Och det var nog startskottet tror jag, när jag såg dem på Bryggargården, vill jag minnas att det var. Jag tror till och med Fattar du var där då, och Fattar du och Fjärde Världen. Ja, det var väldigt tidigt. Ja, men vad hade de liksom cred bland västeråsare där liksom, och folk i din generation och din åldersgrupp? Var det liksom gudar då nästan, eller? Ja, absolut. Och jag minns själv liksom så här, jag var ju, kom ju från CD-världen när man ska säga. Så fick jag höra av kompisar att nej, men de släpper bara vinyler liksom. De släpper inte på CD. Jag tyckte det var jättekonstigt liksom. Och jag bara, ha, okej. Okay. Men jag ville ändå ha deras skiva. Så jag köpte skivan, men jag hade inget att spela den med. Och sen så resulterade det i att jag köpte faktiskt en skivspelare bara för att lyssna på den här skivan. Så det var liksom din första vinyl? Ja, och det var väl liksom det som var egentligen startskottet till att jag faktiskt ville prova själv. För att det såg så jävla roligt ut. Och de rappade ju på engelska då. Och hade väl gjort det i och för sig Jag sköt Palme då? Ja, precis. Den kom väl lite tidigare, Punk's Not Dead. Precis, men det var inget du hade liksom snappat upp? Nej, alltså det hade jag faktiskt inte gjort. Och jag tror mycket att jag hamnade på det där jammet, det var att jag hade två polare som också höll på att rappa. Som spelade, jag tror att de spelade samma kväll faktiskt. Och det var egentligen dem jag var där för att se. Så fick jag se Loop Troop av en slump liksom. Och det var ju fan bästa känslan jag har haft. Än idag liksom, kan du... Ja, men det, ja, det är så jävla svårt att beskriva den känslan liksom, när man upptäckte hiphop. Alltså, det var, ja, men det är väl som kristna när de berättar att man fick ett kall liksom. Men just Heads or Tails var ju den som fick in mig på hiphop. Och sen är det ju också en EP. Alltså, jag har väldigt svårt för att gilla ett helt album. Jag gillar ofta några få spår. Men just den här så tycker jag att, ja, jävligt bra spår allihopa. Och det, Heads or Tails var också med på Sidewalk Headliners. Ja, precis. Samlingen. Det var ju någon magi över Loop Troop på den tiden som inte riktigt finns kvar. I alla fall inte för mig. Jag vet inte hur du känner. Nej, alltså... Ja, nej, men jag håller nog med faktiskt. Det var just i 98, 2000 och framåt, så några år, så var det verkligen så här magi. Men jag tycker att senaste plattan så finns det några bra spår liksom, som man faktiskt tycker är jävligt feta idag. Men det är ju inte samma känsla hela plattan liksom. Modern Day är ju ett mästerverk. Ja, hela Loop Troop håller på nu på pusha på Instagram till exempel sin nya skiva Mitt hjärta är en bomb. Mm. Deras svenska debut. Precis. Nu har vi inte hört den. Liksom. Nej. Den kommer ju ganska snart. Liksom, men... Jag tycker det ska bli jävligt spännande att lyssna på den faktiskt. Jag tror den är riktigt, riktigt bra. Mm, det har ju släppts tre låtar eller någonting. En med Cleo och en PSL-video där de kör live. Och, precis. Och de körde någon låt på Way Out West förra året och sådär. Vad har du fått för feeling av det? Liksom? Nej, men absolut. Jag har ju lyssnat på det och tycker väl att det låter riktigt bra. Men... som du säger, det är svårt att hitta den här känslan igen som man hade 98 liksom. För det var, man kanske var mer mottaglig för sånt då liksom. Nu känns det som att de behöver överträffa sig jävligt mycket för att komma till, för att göra en ännu fetare låt liksom. Men vi tar nästa skiva då. Då plockar vi fram den här, också signerad faktiskt. Ja, Atmosphere såklart, Lucy Ford.
Den här har ju betytt enormt mycket för mig. Dock så har jag ju inte CD-versionen. Jag har ju vinylerna. Men den här är ju liksom, den har ju plockat de bästa låtarna från tre olika vinyler, tror jag. Och men den här har betytt enormt mycket, för att det var väl under den här tiden som jag faktiskt insåg att shit, det här med storytelling liksom. Det är ju det som är min grej liksom, att berätta en story från A till B liksom. Och jag tror att det är nog det som har gjort att jag har format min stil, efter att jag tycker det är viktigare att man faktiskt berättar en historia än att man faktiskt kör multisyllables eller ja, whatever liksom. Jag tycker att, ja, för mig är det viktigt att man berättar en bra story liksom, så att lyssnaren hänger med. Och det är då Slug som rappar och Ant som producerar den här skivan då. Precis. Och enligt många är Lucy Ford en riktig klassiker inom liksom underground hiphop-kretsar. Ja. Och de är ju lite, alltså man kan ju dra paralleller med Loop Troop på dem liksom, att det är en sån här do it yourself. De har startat liksom ett av de största independent-bolagen idag liksom, Rhymesayers, med också liksom pushat vinyl, släppt tapes, DVD:er och allt möjligt liksom. Helt klart. Men den var viktig för dig då? Ja, men absolut. Jag är ju sjukt många spår på den här liksom, Between the Lines och Guns and Cigarettes. The Woman with the Tattooed Hands var ju en av mina absoluta favoritlåtar när den kom alltså. Den pumpar man ju om och om igen. Ja, och det var ju en gränsöverskridande skiva också. Ja. Alltså det var väldigt mycket rockare, poppare, framförallt väldigt många tjejer som tyckte den här skivan var väldigt bra också. Liksom, den gick över könsgränser. Absolut. Och det var väl också det som gjorde att jag gillade den jävligt mycket, för att jag har ju inte riktigt alltid haft den här hiphop-publiken, utan jag har ju ofta haft folk som gillar punk, rock, ja, you name it liksom. Och jag tror att lite det som har format mig också och faktiskt få mer gränsöverskridande. Jag är ju fortfarande idag, så kommer det fram folk som är typ 50-60 som jag tänker så här, de här gillar inte hiphop. Kommer de fram till mig efter spelningar och säger att egentligen så tycker jag inte om hiphop, men du är jävligt bra. Och det känns så här, det känns jävligt häftigt att faktiskt en 50-taggare kan säga det liksom, att ja, jag har faktiskt lyssnat och analyserat det du gör liksom, och jag tycker det är bra. Och det, ja, är det häftigt. Ska vi ta den tredje och sista skiva här då? Organism 12, Bakom kulisserna. Det här är också en jävligt fet platta. Alltså. Jag kommer ihåg, alltså mycket tack vare Loop Troop så fastnade jag för MBMA liksom. Det var ju, kändes som de hängde jävligt mycket ihop och gjorde turnéer tillsammans. Och ja, jag har ju egentligen gillat alla MBMA-grejer och Org 12-grejer och så. Köpte alla tapes och sådär. Som är väldigt mycket rimfokuserat, vilket du själv inte har diggat då alla gånger. Det jag gillar med just den här plattan, det är ju kaxigheten. Alltså så här, ja men, typ battle-grejen liksom. Och det är ju någonting jag fortfarande älskar än idag. Jag älskar ju att skriva battle-texter, för det är så jävla kul liksom. Ja fan, jag är bäst, du, fuck you liksom. Och jag tror att, ja, det har format mig också jävligt mycket. Att man liksom har, ja, fått attityden därifrån. Sen är ju jag en helt annan person i verkligheten än vad jag är när jag rappar liksom. Så är det ju. Men ja, den har betytt mycket för mig i alla fall. Mm. Och han var ju otroligt hungrig, Organism 12, när han släppte den där skivan. Alltså han var ju liksom, inom hiphopkretsar var han det liksom mest äkta och coolaste man kunde vara, eller? Ja. Ja, men han firade väl sin 21-årsdag med rattfylleri, tror jag, på den här. Tror jag han drar någon rad om. Så fan, det är ju mäktigt att man är 21 och släpper en sån jävla fet platta alltså. Då i alla fall, när du lyssnade då liksom på Loop Troop, Atmosphere och Organism 12 då bland annat. Alltså jag tror faktiskt att jag fastnade för Atmosphere längre. Alltså efter, jag tror det var Loop Troop, Organism 12 och MBMA. Och sen kom Atmosphere liksom, efter det. Även om den släpptes kanske tidigare, så upptäckte jag inte honom förrän. Frågan om det var typ Org 12 som fick mig att börja lyssna på Atmosphere, för att han har gjort Karakar liksom. Och då ville jag höra originalet, och så typ lyssnade på, om det är Primer den heter tror jag. Eller om det, nej det är Primer va? Ja, jo, och det var det som fick mig att börja lyssna på Atmosphere. First of all bitch, I never promised I'd be rich. So fuck you and your wishes, you need to do the dishes and change the damn cat litter. I thought I told you to get rid of that crazy cat last week. Yo, don't you get sassy with me, Missy, because I'll go upside you quickly. But yo, she's kinda sneaky, when I sleep she'll probably stick me. But it be a
threat and threats make her respond. She probably grew up watching pops beat her mom until the break of dawn. I can pop shit, talk shit, hostage to herself. Älskling, jag är hemma, jag här har en goden. Ditt slöa fnask, varför står inte maten serverad på bordet? I mikro, ja, ja, jag är här nu, jag var i baren. Förresten, vart var du idag? Jag ringde och väntade två signaler. Problem, säger du vi har en, skit i det. Okej, ja, och tar man det vidare till Organisatorns nästa platta. Precis, Diamanttårar. Ja, då har du dels Diamanttårar-omslaget, som ja, är väldigt likt. Vilket jag har för mig att jag har sett att han sagt att han inte inspirerar av det. Aha, men det, var ju... det är ju väldigt konstigt så. Men hela skivan i sig är ju väldigt ja, atmosfäriskt. Och... jo, men precis. Och det var väl lite det också som, alltså andra plattan har ju betytt mycket också. Och det är ju mycket den plattan som har fått mig att också vilja skriva mer poetiska grejer. Alltså mer att man berättar saker liksom. Så Organism 12, hade jag fått välja fyra plattor, då kanske den hade varit platta nummer fyra liksom. Organism 12. Petad på döda saker med pinnar liksom. Men jag ville välja tre olika plattor som har betytt mycket rent så här rapmässigt. Men pratar man om liksom vilka plattor jag tycker är bäst så här, alltså inom hiphop, så är det ju helt, det är ju andra plattor liksom. Mm. Och vad snackar vi då liksom för plattor? Nej, men det är ju alltså Nas Illmatic är ju en riktig klassiker, och OC World Life liksom. Det är ju plattor som jag liksom än idag känner att fan vilken tidlös musik liksom. Det är ju såklart de här också, men de här har betytt mycket för mig som rappare. De andra har betytt mycket för mig som hiphop-lyssnare. Liksom. Men du är en sån som fortfarande upptäcker mycket ny musik och lyssnar på nytt och upptäcker gammalt också, eller? Mycket gammalt, tror jag, mer. Men du upptäcker liksom saker du inte hört tidigare? Ja, men jag jobbar ju som fritidsledare på en fritidsgård i Västerås, och mycket nya rappare så där får jag ju höra av kidsen på gården. Liksom, att, ja, har du hört Joey Badass eller liksom... Så man har ju koll, men samtidigt så är det inte så här, jag är inte lika hungrig som jag var då på att liksom hitta nya influenser, utan det känns som att jag upptäcker ju hellre en platta från 90-talet som jag har missat. Men vadå, alltså kidsen på fritidsgården i Västerås lyssnar på Joey Badass alltså? Ja, för fan. Det är riktigt mäktigt alltså. Ja. Han är ju jävligt true school för sin ålder liksom. Ja, ja, visst. Ja, jag tycker han är riktigt bra, och de lyssnar på någon japansk producent. Nu vet jag inte, han har gått bort nyligen. Vet du vem det kan vara? Nujabes, ja. Det är... Nej, skojar du? Nej, det är sant. Det är helt sjukt. Varenda dag kommer de in med nya låtar. Bara, lyssna på den här, lyssna på den här. Riktigt sjukt att de lyssnar på Nujabes på fritidsgården här i Västerås. Alltså. Om det är han alltså. Det är ja, det är han. Ja, shit. Kock, jag vet inte vad jag ska säga. Västerås är hiphop-huvudstaden kanske. Det kanske är så. Rortrupp lämnade ett stort arv. Ja, precis. Men... om man då liksom ska gå tillbaka till din rapkarriär då, så inspirerade de här dig. Men du rappade ju redan innan Organism 12 bakom kulisserna, eller hur? Ja, alltså 98 var ju liksom startskottet. Då fick jag ju se Loop Troop live för första gången. Typ, jag tror det var runt 99 som jag och mina kompisar kände att fan, vi måste ju prova liksom rappa. Det verkar ju så jävla kul. Så då hade jag börjat samla på vinyler också. Så jag vet att jag hade Mike's of Furies for Jim Domestics. Den plattan tror jag vi körde instrumentalerna på. Så körde vi freestyle sessions över de beatsen. Och ja, det här var runt 99 då. I den så kallade ostkabinetten, som jag kallade min egna studio. Och det är mycket tack vare Wax Cabinet från Loop Group då. Ja, nej, men så var det. Det var så det började liksom, att man hade lite fester. Och sen typ, ja, men vi kör en freestyle liksom. Och på den tiden då hade man ju liksom en, vad ska man säga, en rund platt mick som man satt och höll i med två tummen och pekfingret, så satt man och rappade liksom så här. Det var en jätteminimick. Sen minns jag att jag var på, om det var på Teneriffa, som jag köpte typ en riktig mick som man kunde hålla i. Sen när man kom hem med den, då blev det ett helt annat sound liksom, för att den här jävla skitmicken som jag hade i början, det lät ju för jävligt liksom. Och jag tror att första låten vi gjorde, alltså första låten som vi gjorde förutom de här freestyle rapparna, det var en cover på Petters Såklart, tror jag. Så den hette Irsta Såklart. Och då rappade vi om att vi hade kossor och grisar såklart istället för det som Petter kör liksom. Och efter den låten då började ju polarna liksom bara, fan vad roliga ni är. Alltså shit, det här är ju så jävla skönt med glimten i ögat rap liksom. Och efter det så har det bara fortsatt liksom.
Och det skapade då, det har varit mycket liksom referenser sådär, ja, genom hela din karriär kan man ju säga. Ja. Ni startade en grupp som jag tror refererar till West Side Connection då, eller? Ja, precis. Ista Connection. Så är det ju. Och det var ju lite så här, det roliga med Ista Connection var ju att vi skrev om det vi gjorde i Ista liksom. Jag tror jag har någon line på första kassetterna där när jag kör. Jag klottrar vid macken och gör din flickvän med barn. Röker Marlboro Lights och spelar in med Gatubarn. Och Gatubarn var ju då ett kollektiv som vi hängde med. Några breakdansare som hängde hemma hos mig ofta och spelade in massa låtar. Så Ista hade breakar också? Nej, de bodde inne i stan. Men de kom ut i Ista och spelade in. Vi hade massa sessions liksom. Jävligt kul. Ja, så det var liksom de här... Men 2000 släppte ni ett första tape då, eller? Ja, precis. Vi är bättre än er släppte vi 2000. Och på den skivan så var ju Gatubarn med som jag pratade om. Och Polar, en producent som sen kallade sig Local Sound, som har producerat Inte min kopp med te. Så redan 2000 hookade jag upp med honom liksom. Så det är kul att man ändå fortfarande har kontakt med de här gamla producenterna och polarna liksom. Han har hållit ihop i 13 år här då liksom. Ja, för fan. Men liksom, vad hade ni? Det var liksom mer så här, drack ni liksom folköl och rappa, eller liksom hur, vad var moden, eller träffades ni 16:30 efter skolan och spelade? Nej, det var nog mer folköl och rappa liksom. Det var liksom party mode innan ni skulle vidare någonstans och brottas, ja, med kossor typ, eller? Innan vi skulle välta dem liksom. Nej, men ja, mina föräldrar var borta ganska mycket under min uppväxt och jag hade väldigt ofta föräldrafritt, eller vad man ska säga. Så det blev ju ofta att vi sågs hemma hos mig och körde lite folköl och sen spelade vi in så här sessions liksom. Och det var modet liksom. Och det sjuka är ju att redan på, alltså, man släppte ju bara kassettband liksom. Och en av de här kassetterna, de blev sjukt hypade på Koss, alltså partyön. Det var en polare till oss som uppväxt i Ista som hade säsongat där nere. Så hade han typ av en slump tagit med våra tape som de hade spelat på någon krog liksom en hel sommar. Och alla var helt så här galna i det här tapet liksom. Så han beställde ju ner en massa tapes som han sålde sen på den här, ja, på Costa. Ja, det är helt så stark. Vadå, men vad var det som gjorde att det kunde hända då? Liksom, vad var det som gjorde att folk tände till? Var det den här onkel-konkel-mystiken då ungefär? Eller var det liksom att... Roliga texter tror jag. Alltså mer jävligt annorlunda hiphop kan man säga. Och jag tror också att vi var ju på väg ner dit och skulle säsonga typ. Alltså vi skulle spela på det här stället typ varje dag under 2 veckors tid. Jag tror vi fick så här flygresan, mat, boende, all inclusive. Alltså verkligen så där. Kom ner och kör, fan, folk är helt vilda. Men problemet där blev ju att jag hade tagit ledigt från mitt sommarjobb för att åka ner och göra den här grejen. Och de andra två som var med i Ista Connection då, de kände väl inte riktigt lika mycket för den här prylen. Så jag vet inte, det rann ut i sanden helt enkelt. Men hade vi velat så hade vi kunnat säsonga det två veckor och verkligen spelat varje dag. Mäktigt. Men vilka var de andra i Ista Connection då? Det är en som heter Henrik och en som heter Martin som är barndomskompisar då. Men de håller inte på med musik alls idag då? De höll på ett tag och körde lite techno eller house-inspirerat liksom. Jag tror mycket har att göra också med att de ville ju köra lite på engelska. Så på våran sista platta vi släppte, Ista är större än 4 elefanter, döpte vi den plattan till. Det var en CD. Så var det 2 spår där som var på engelska, om jag inte minner mig. Och grejen var att jag tror det var det som gjorde att vi liksom splittrades också, att de ville köra sin pryl tillsammans, de två, och jag ville köra liksom på svenska och liksom köra den här roliga grejen liksom. Så där någonstans splittrades vi. Efter det då så har de ju försökt liksom, jag minns att i början av den här separationen så ville de att jag skulle spela in deras låtar liksom, att de två skulle komma hem till mig och jag skulle vara ljudtekniker och spela in deras låtar. Och jag kände att det var ganska jobbigt för att jag själv ville ju liksom göra låtar med dem på svenska. Så jag tackade nej till det där och sen rann det ut i sanden helt enkelt. Men ni umgås idag då? Ja, absolut, det gör vi. Mm. Det är ju, alltså, de man har växt upp med, det är ju de man står närmast idag liksom. Men i alla fall släppa då 3 tapes. Vi är bättre än er, Andra Moseboken och Ista är större än 4 elefanter då. Ja, 2 tapes och CD. Just det, 2 tapes och en CD. Och sen fick du liksom bara vibben att nu ska jag göra en solopryl då. Ja,
Alltså jag tror det hade att göra med också att jag flyttade till Örebro efter den här tiden. Efter gymnasiet så kände jag bara att fan, jag är trött på hela Västerås och jag vill dra någonstans liksom. Så tänkte jag att jag kan ju lika gärna vara arbetslös i Västerås som jag kan vara i Örebro liksom. Så jag, eller jag kan lika gärna vara arbetslös i Örebro som jag kan vara i Västerås. Jag vet att min farsa var jävligt jobbig under den här tiden. Han höll på att tjata på mig att jag ska skaffa jobb liksom. Klippte och skaffa ett jobb liksom. Så jag kände att, ah men fan, då sticker jag liksom. Så jag stack till Örebro och sökte jobb helt enkelt. Och efter ett tag då så fick jag ingen jobb och tänkte att fan, jag kanske ska plugga komvux då för att plugga upp lite betyg. Så jag började på komvux och gick där. Och sen efter ett tag då såg jag en affisch på den här skolan på komvux där det stod, vill du bli fritidsledare? Och jag bara kände att shit, det här är ju det som jag alltid har drömt om liksom. Det är klart att jag vill bli fritidsledare. Så jag sökte till fritidsledarutbildningen och kom in och pluggade till fritidsledare. I Örebro? Ja, precis. Så du blev stationerad där då helt enkelt? Det kan man säga, absolut. Och det var ju under den här vevan då som jag bestämde mig för att innan jag slutar rappa så ska jag släppa en kassett och en vinyl. Det var ju liksom mina två stora mål liksom. Innan det så hade jag haft att jag skulle bli Irstads bästa rappare genom tiderna liksom. Det var prio ett liksom. Har du nått det målet nu då? Ja, det finns inte så mycket konkurrens kanske. Så det tror jag. Och det gjorde jag nog redan när jag började köra min solopryl. För det fanns ju inga andra liksom. Men du har inte hört om några up and coming konkurrenter där från Irstad eller? Faktiskt inte. Men det kanske kommer. Men då vinyl får du släppa 2003 då? Ja, men precis. Och jag släpper ju vinylen först då. Det var en låt som heter Du får pengar och en som heter Rejdariet då. Det är så här det går till när osten ska rappa. Bara som ni vet är det Reidar som är Tonys pappa. För han var otrogen med kallskänkan järn. Vad fan är det med Reidar? Han lever i sin egna värld. Den som handlar om brudar, sprit och knark. Inte konstigt att han dog utav en hjärtinfarkt. Jag skriver rader utan att ha varit med i en scen. Fast jag har ju pippat med Sofie som... Rolf Dahlén. Var i... Fy fan, hon beter sig som en jävla slampa. Nu ska upp kaptenen för att hämta lite hampa. Vi säger upp oss på Transbaltic som Tony Sjögren. För det var ju en hel del samarbetsproblem. Jag är lika schizofren som maskinisten Yngve. Vänta ett tag, jag är för fan tyngre. Men nu ska jag iväg på en redarban. Det var jag som fiftade Reidar tillsammans med Carl. Sen dumpade vi liket i Göta kanal. Sen låg jag med Rebecka till avsnitt nummer 3. Vänta, ska kolla almanackan. För fan, det var ju då det var Peter T. Peter T, vad är det? Pengar till tårna. Ditt svin. Och den här rejdariet, det är ju så att jag har ju alltid varit ett rederiet-fan och satt klistrad varenda torsdag liksom under hela min uppväxt framför rederiet. Och när jag flyttade till Örebro så kom jag i kontakt med någon snubbe på internet som hade typ massa VHS-kassetter inspelade med rederiet säsong 1, säsong 2 och så vidare. Så jag beställer hem liksom hur många kassetter som helst av honom. Och så sitter vi och några kompisar och tittar på det här och liksom, ja, dricker lite folköl och har jävligt roligt åt skådespelarinsatserna. Att det kanske inte var så jävla bra alla gånger utan det var jävligt humoristiskt. Och speciellt, alltså det är ju mycket i rederiet som allt händer ju på en gång liksom. I första avsnittet så är det ju en bomb ombord liksom. Och då typ säger jag det, ja vi har haft en del bombhot sen tidigare liksom. Och det, hur troligt är det egentligen att första avsnittet så har de haft hur man bombdåd som helst liksom på en båt. Ja, men det var mycket så här som man kunde skratta åt. Och jag tror att det formade mig som solartist att det var mycket humor och liksom jag tog samplingar från rederiet avsnitt som jag använde i början av låtar och typ så fick jag liksom ett tema typ att ja, den här låten ska handla om det här. Så rederiet gav dig vägen till den här låten. Absolut. Men har du sett alla avsnitt av rederiet då? Det kan jag nog faktiskt säga att jag har. Men du har, det finns ingen släppt box med alla episoder, eller hur? Nej, det gör ju inte det. De började ju sända dem där sen på somrarna, typ på dagtid. Så här skitdåliga tider liksom. Så började de sända dem där igen. Men jag tror att YouTube tror jag har de flesta avsnitten faktiskt. Om man skulle vilja kolla igenom alla. Så att det är där man ska börja sin förfest. Rederiet på YouTube helt enkelt. Ja. Men då, ja, okej. Det är ju konstigt att de inte har... Jag fick för mig att de började släppa någonting, va? Ja. De släppte en DVD med alltså någon så här jubileumsavsnitt typ. Om det var första avsnittet, avsnitt 100
avsnitt 200 och så vidare. Ja, det där 300. Är ju värdelöst. Ja. Man vill ju ha hela svepet. Ja, men så är det. För de har ju börjat släppa typ skilda världar. Ja. Och Tre Kronor finns ju ute nu också. Men Rederiet var ju 100 gånger bättre tycker jag. Men Vita Lögner saknar man ju på DVD också, gör man inte? Ja, jag vet inte. Med Freja som gör Antmet där. Ja. Vita Lögner. Får vi höra lite, hur låter Rederiet signaturen då? Ja, vad fan är det? Men det fanns ju även en parallell serie som TV4 satsade på där också. Som hette, vad heter den? Operation Nordsjön va? Nej, OP7 var det väl? Nej, hette den inte. Eller kanske bara hette Nordsjön. Samtidigt som Rederiet? Destination Nordsjön hette den. Jaha, okej. Okay. Den kommer du inte ihåg eller? Nej. Jag tror den var med, det finns någon sån här klipp där man kan se de mest misslyckade det kan inte vara, tv-satsningarna under 90-talet. Det kan inte vara jättemånga avsnitt den där kom i alltså. Men vad var det vi var? Jo, vi pratade Rederiet här. Ja, precis. På. Men du i alla fall kommer att släppa din första sjua där då? Mm, precis. Den släppte jag 2003 som sagt. Och ja, den togs väl emot så där ja, helt okej. Okay. Alltså, många tyckte ju Rederiet var jävligt rolig för att de kände igen sig, alltså de har ju tittat på Rederiet själv liksom. Rederiet har ju betytt jävligt mycket kan jag ju säga. Det är mycket inspiration därifrån. Liksom, vad det kommer till det liksom. Det var jävligt skönt att bara kunna dra på ett avsnitt som bara, fan den här citatet ska jag göra en låt av. Efter det så blev det ju då citat från Rederiet som blev en låt. Alltså de säger någonting i Rederiet som man kunde göra en låt av. Ja, och det var ju Mekano från Västerås som producerade den där som även släpper på Paperbag. Sant. Producerat till exempel Rico One och K-Reel och sådär. Ja, absolut. Det är ju en ung producent från Västerås då, som jag kom i kontakt med. Jag vet inte riktigt hur det gick till. Jag minns att jag träffade honom på en fest i Västerås faktiskt. Och så berättade han att han producerar beats. Jag tror han hade någon grupp som heter Snorungar eller något sånt där. För det har ju funnits en hel del grupper från Västerås genom åren ändå. Absolut. Jag tänker till exempel Västra Aros som sen kommer liksom bildas i olika grupper och bli D6AA till exempel. Precis. Kom de var de inspirerande också i Västerås? Det tror jag absolut att de var för många rappare liksom. Jag kände väl att för mig var ju MBMA liksom det som jag inspirerades av. Och det var ju de som D6AA hade inspirerats av i sin tur. Men alltså i Västra Aros som var innan, då var ju Elake Måns med och Tony gästade på några låtar. Och de två har ju betytt mycket för mig. Alltså vi känner ju varandra bra och liksom, jag har inspirerats jävligt mycket av deras grupp sen som heter Aphrodisiac. Vi gjorde ett par låtar ihop och liksom själva den här processen när man skapar en låt, alltså i studion, det är ju det man, det är sånt som gör att man utvecklas som rappare liksom. Så det har betytt mycket. Men de andra i D6A har jag väl inte lyssnat jättemycket på eller inspirerats av kan vi säga. Och Aphrodisiac då som ni nämner, de hade ju också en sångare med i gruppen. Ja. Som kanske gjort sig mest känd genom Idol senare. Precis, Mattias Andreasson ja. Och han som var ju del av IMD då. Ja, precis. Jag har ju en massa låtar från Ostkabinett-tiden som han spelade in innan Idol då så att säga. Jävligt roliga grejer. Men hade han det där redan då eller? Hade han någon sån här, man kände såhär wow vilken röst eller var det liksom? Alltså, jag tyckte han var fantastiskt bra på att sjunga redan då. Alltså, sen kanske inte jag är jätteförtjust i liksom mainstream musik överlag, men jag tycker fortfarande att han är en fantastisk sångare och jävligt trevlig snubbe. Och han hjälpte till Aphrodisiac där och smöra till dem. Precis. Riktigt mycket. Man kanske kommer främst ihåg deras fria tolkning av 50 Cents låt om att ligga med andra rappares tjejer då. Det är lite roligt faktiskt att du nämner den låten, för det är samma beat som jag fick från början. Och det är en polare till mig som har gjort beaten. Och jag hade med den på min Hörs aldrig tape. Och samma veva, jag vet inte hur de fick beaten av mig på något sätt. Och så ville de göra en tolkning av den. Så det är lite kul, vi har kört på samma beat där. Tony som är med i Aphrodisiac är ju med på, även på min låt. Men den är jävligt rolig faktiskt. Framförallt kommer jag ihåg när det var Ison och Fille på Sizen på pillan. Och sen så lägger de den här autotunade. Nu glider den in. Absolut. Ja, den är rolig. How to Rob. How to Rob heter ni som gillar How to Rob. Här kommer den svenska versionen. Kör Måns i början. Hur man snor en tjej.
Men de, jag tror inte de riktigt att de vågade släppa den här. Var det så? Alltså de släppte den ju på CD på någon så här, ja, vad ska man säga, typ plastficka CD som de tryckte upp själva, men de ville ju inte liksom släppa den på nätet, tror jag. Men egentligen, alltså jag tror att det var så att jag skulle göra en låt på den här med Tony, och sen då gjorde de en version av den när Tony hade fått biten av mig, så gav han den till Måns, och sen skrev han den här How to Rob-versionen liksom. Så ja, det är en liten rolig historia. Ja. Men jävligt bra låt för övrigt. Ja, är den släng in här alltså. Att sno snubbars brudar är ingen konst. De är för upptagna med rim och sånt. När våra 15 minuter är slut lackar vi ur och lägger all energi på macka din brud. Att sno snubbars brudar är ingen konst. De är för upptagna med rim och sånt. När våra 15 minuter är slut lackar vi ur och lägger all energi på macka din brud. Jag skiter i snodde en brud från Ison och Fille. Hon sa till mig att hon gillar sizing på pillen, så nu glider den in. Fattar du, det är så här det går till när man vill snatta brud. Jag snikar mackans tjej, det blev ett jävla rabalder. Men nu om min guss vill du tävla för all det. Har ingen skam i kroppen, så det är på det viset att jag snår brudar för mina polare. Jag är för odisiak, komplimanger de smälter, bara de hör sånt. Tjejer tycker jag ser ut som gång. Men osten av mozzarella då, du får pengar och rejderiet kommer på en 7-tummare. Och där klarar du att lyfta liksom en av dina, vad ska man säga, önskedrömmar då, för att släppa på vinyl. Ja, absolut. Ja, det kändes hur mäktigt som helst när jag fick de där vinylerna liksom på pressningsbolaget eller vad man ska säga. Och då hade jag bara ett mål till liksom. Det var ju att släppa det här tejpet liksom, som jag döpte Hörs aldrig liksom, för att det skulle vara slutet på karriären. Så var det. Mm. Och den här sålde ju slut, den här 7-tummarna. Ja, det kan man väl säga. Det är klart att det kanske finns någon 7-tummare på någon gammal skivbutik i Stockholm som inte har blivit av med sina ex, men jag har inga ex kvar i alla fall. Men du nämnde då tejpet, som jag av någon anledning har. Jag vet inte vad jag fått det från eller hur jag hasslat till med det, men Hörs aldrig tejpet nu i flytande form. Ja, precis. Jag tror jag fick en recension för Rejderiet. Jag tror att det var det på typ, ska vi se vad det är, DJ Silence-sidan. För då recenserar han Rejderiet och han sa ju att humor är ju det som är i fokus liksom. Liksom flytet är ju inte på topp, men liksom det är jävligt roligt. Och då tänkte jag att när jag släppte den här Hörs aldrig, nu ska jag driva lite med den där grejen, att nu i flytande form liksom. Så står det även: osten skadar din hälsa allvarligt och orsakar cancer, Dr. Bergvall, som citat. Vet du vem Dr. Bergvall var? Var han med i Rederiet? Stämmer bra. Han var den här voodoo-doktorn som skulle köra voodoo på Beatrice Dahlén. Ja. Och sen har du Ace Ventura omslaget där. Ja. Ja, precis. Jag tyckte det var så jävla coolt omslag. Så jag bara, shit, det här vill jag ha. Sen klart, jag gillar Jim Carrey också jävligt mycket. Det har bara blivit en slump att det blev just alltså Jim Carrey omslag. Och han var ju fantastiskt bra vid den där tidpunkten. Alltså vilka kanonrullar. Alltså Dum och Dummare. Bara börja med The Mask var ju rätt häftig. När man, jag var och såg den på bio faktiskt. Ja. Liksom. Absolut, jag med. Och Ace Ventura-filmerna. Ja, och innan han blev en och gick över till att börja göra de här mer seriösa, de här mellanfilmerna med den här lite svåra humorn. Ja. Man on the Moon till exempel. Har jag sett den. Ja, fy fan. Det är ingen hit alltså. Gable Guy är väl den jag tycker är riktigt dålig. Jaha, den tycker jag är jävligt rolig. Du tycker det? Ja. Men det är ju för att han är så jävla flippad liksom. Alltså jag tyckte Man on the Moon var för seriös. Du tyckte det? Ja. Men då gillar du inte Truman Show heller då? Eller? Jo, den gillar jag. Men i alla fall, när jag släppte det här Hörs aldrig-tejpet, fick jag också jävligt mycket bra feedback från mina polare liksom. Jag gjorde ju bland annat en cover på Atmospheres Always Coming Back Home to You och på Faromans Fuck You-låt. Köp mitt tape eller ladda ner det på DC++. Kommer aldrig släppas på CD, sa jag. Sa jag. Och vad kommer det ifrån, sa jag, när du ändå nämner det? Ja, men det är väl, jag tror att det var så här att, som jag pratade om innan, det här med Irsta slang liksom, att det är jävligt mycket interna grejer på mina släpp. Och mitt kompisgäng, det var egentligen det som vi byggde våra låtar på. Alltså det var internt och liksom humor, och det var liksom egna ord som jag hade kommit på. Och just sa jag, tror jag kom ifrån att det var en polare till oss som var jävligt disträ. Och en polare då hade sagt vid ett tillfälle bara, jag går och köper en pizza. Och han typ bara, ja visst, satt vid sin dator eller vad fan det var. Och så typ sa han bara, jag går och köper en pizza, sa jag.
Typ, och då sa han sa jag, och så var det några som garvade liksom, fan vad kul liksom. Och så började folk säga sa jag liksom hela tiden. Och jag tror att det var en festivalborg som det hette i Örebro. Festivalborg, vilket år kan det här ha varit? 2004 måste det nästan ha varit. Så gick alla under den festivalen, inklusive EMD-sångaren och Aphrodisiac och allihopa, gick runt och sa jag liksom till alla. Och ja, där kommer refängen ifrån. Men tack vare just den låten så blev ju folk så här, jag gick runt i krogköer, helt plötsligt så började folk sjunga den här refrängen och bara liksom, den, jag hörde den överallt liksom. Och folk var så jävla, tyckte det var så jävla kul att man gjorde liksom hiphop med en skopa humor. Så det var ju faktiskt det som gjorde att jag fortsatte sen efter det här. Men det här var egentligen mitt avsked. Du som hade tänkt lägga ner, lägger inte ner då? Jag vet, jag tror att mycket av det har att göra med att jag träffade Mikkelito och Kalle Kutta vid den här tiden liksom, efter det här. Och jag tror vi träffades genom WoW faktiskt, som jag hängde på lite grann på den tiden. Det har inte blivit så mycket på sista tiden, men just då så hängde jag där. Och det var någon, jag tror att det var min svåger faktiskt, som typ hade hört Gummistövel med dem. Och så sa han, fan, ni har ju typ samma humor. Alltså, ni måste ju bara liksom göra någonting tillsammans. Och varpå jag kontaktade dem via WoW då. Och än idag så är de jävligt bra polare liksom. Så jag sticker ner till Spanien som de bor i just då, 2006. Och så gör jag lite låtar med dem hemma hos Kalle då, i hans mansion. Nej, men det kändes alltså som att man har känt dem hur länge som helst. Alltså vi snackade jävligt länge. Alltså det var inte så att jag skrev ett mail till dem på WoW och sen typ stack jag ner till Spanien, utan vi snackade ju med varandra på MSN typ i flera år liksom. Så jag vet inte riktigt exakt när jag började hooka upp med dem, men jag vet att efter Hörs aldrig i alla fall så stack jag ner till Spanien. Och ja, det var jävligt kul. Och då fick jag den här vibben igen som jag hade liksom under Isla Connection-tiden, att fan, sessions är ju the shit alltså. Om vi tar det här liksom, återkopplat till det här med liksom rolighet och humor, så att ni hade samma humor. Mikkelito då från Ismen där har oftast blivit ganska ofta blivit beskylld för att köra mycket så här kiss och bajs humor liksom, och vara lite så här pubertal. Skulle du klassa din humor på det sättet? Det skulle jag väl nog inte riktigt göra. Alltså det har inte varit kiss och bajs på det sättet, men jag tror ändå det här glimten i ögat, det är nog det som har gjort att vi hade jävligt kul tillsammans. Liksom. Men är det så du skulle beskriva typ Mikkelitos humor också? Att glimten i ögat, ja. Absolut. För det är klart att den här kiss och bajs-grejen, det är ju inte riktigt som att han går runt och snackar om det när man träffar honom. Utan det var ju mer en grej som han körde på. Liksom. För han har blivit oerhört seriös. Eller hans senaste EP är betydligt mer seriös än de här grejerna liksom. Som ni, den här humorvibben. Ja. Han har ju liksom bytt. Eller jämför med liksom Sober då, Johan Alander, som har blivit liksom Ken Ring seriös. Liksom. Ja. Som, Nej, men jag vet, alltså jag, om du lyssnar på de låtarna vi gjorde då, så hör inte jag en enda kiss och bajs-referens i någon av våra låtar i alla fall. Men då, om jag ska återkoppla, det kan vara kul att snacka lite humorhistoria, liksom, eller liksom rap tycker jag. Det finns ju liksom en hel del som är liksom, som man tänker så här, wow, det där är en rolig rappare. Bismarcky och sån där, som dyker upp liksom. Men det är kul att höra liksom, vad har du för liksom förebilder inom rolig rap så att säga? Alltså jag, redan under min uppväxt i Irsta så tyckte jag jävligt mycket om att skoja så här. Underdrifter och överdrifter tyckte jag var jävligt roligt. Nej, men det var en polare till mig, vi höll alltid på att skoja liksom, att ja, men fan, idag är det så jävla kallt ute. Man behöver ju typ 317 jackor på sig om man ska frysa. Liksom. Alltså sådana överdrifter kunde det vara. Och det är ju, jag tror att det har format mig som rappare också. Att jag överdriver jävligt mycket med vad jag säger. Och mästaren inom det här tycker jag är Cool Keef. Liksom. Han är ju verkligen en rolig rappare. För han överdriver och så att man nästan fattar att han överdriver. Och det gillar jag när man liksom tar i så jävla mycket. Så att ja, ja, man vet att det är, att det bara är en grej som man säger liksom. Finns det några svenska rappare du tycker håller en hög humornivå, eller som du liksom drar på smilbanden när du hör? Jag har skrivit tre namn här på en lista. Ja. Så vi ser om du prickar in någon av dem. Okej. Okay. Nej, men alltså, om man tänker svenska rappare, alltså jag tycker ju faktiskt MBMA är jävligt roliga.
Där tycker, alltså, man fattar ju liksom att det är på skoj. Är det någon av dem som du har? Ja, Seron har jag faktiskt skrivit ner. Just Seron på svenska, liksom, att han är sådär. Ja, men han är verkligen... Men han kan verkligen så här vrida och vända på grejer så att man bara... men det är så jävla knäppt, liksom. Ja. De här, speciellt retarderat eleverade prylarna är ju helt uppåt väggarna. Ja, men alltså bara alla deras refränger, liksom. Du ser ut som ett hund, kylskåp. Du ser ut som ett hund, sluta kasta blåbär, liksom. Eller fiska, kanske var. Det är så här, det är så flippade grejer, liksom. Det är som Povel Ramel, vet, den här lingonben-låten, liksom. Det är helt... Ja, men det är en utav dem. Povel Ramel, som du nämner, alltså han är också en stor favorit. Alltså han har betytt enormt mycket för mig som textförfattare, liksom, att han har ju visat vägen, kan man säga, hur man kan skoja till det. Men han är ju, klassar ju inte jag som någon rappare så. Men sen har vi fler roliga. Jag tycker ju faktiskt att Obnoxious från Göteborg är jävligt rolig på svenska. Han kan verkligen få till det, det kan jag hålla med om. Ja. Vad har vi mer? Ja, men några som jag tänkte på, som jag tycker är liksom, som kan gå från väldigt roligt till att också göra seriöst, är Sam I från Medina. Ja. Som är, liksom, han har gjort några olika såna klipp, liksom, på YouTube med bilder till videorna som är så här, ja, men faktiskt jävligt skön. Och han kan liksom komma in och freestyla typ hos Ametist eller någonting och liksom lägga såna här, har ju så här sjuka rimscheman eller delivery, liksom, jävla bra rappare. Tycker jag. Casualty har jag ju glömt, såklart. Han tycker jag är jävligt... Men är inte han lite för seriös för att vara roligare? Fast jag tycker ju att hans rim är jävligt roliga. Alltså... Bajs Corp Records. Ja. Ja, men det är lite kiss och bajs. Ja, nej, men det är ändå lite så här... Ja, jo, han är bra på att jobba det här högt och lågt. Mm. Nej, men det jag gillar med Casualty, det är väl hans fyndiga punchlines, liksom, som är verkligen så här träffsäkra, liksom. Jag kan tycka att det är jävligt humoristiskt. Mm. En annan som jag skrivit ner är Toffer också från Skåpet. Det har jag faktiskt inte lyssnat alls på. Eller han har inte lyssnat på alls på. Men det är en rappare som jag tycker är, han kan säga rätt mycket roliga grejer. Men i alla fall, liksom, humor och rap är liksom en grej ändå som du diggar. Liksom, ja, som du, absolut. För oftast så brukar man ju liksom, inom liksom kultursfärerna så brukar man ju prata om det här att det humoristiska, det lätta har liksom väldigt svårt att få respekt på samma sätt som liksom det tunga, djupa, Atmosphere, Lucy Ford, man snackar liksom, ja, men du vet, svinalängorna i liksom svensk filmkultur eller vad det än kan vara, liksom, att kan du hålla med om det, kan du känna igen det? Jo, men absolut, det är klart att det ses på ett annat sätt, helt klart. Men jag vet inte, alltså för mig har det alltid varit, alltså jag har ju alltid velat liksom göra folk glada, liksom. Det har ju varit min... Ja, men jag var lite klassens clown i skolan, liksom. Så att den rollen har jag alltid haft, liksom. I och med att jag blev fritidsledare så känns det som att det är så jävla mycket svårare idag att prestera och skriva roliga grejer, för att folk är så jävla seriösa som lyssnar. Det känns som att folk misstolkar allt man skriver. Och det har jag lite problem med, faktiskt, att folk inte fattar att det är på skoj, liksom. Alltså om jag säger en rad, liksom, som är jävligt rolig enligt mig själv, så kanske någon seriös person säger att nej, men det där var inte kul. Nej, men det här är hiphop, liksom. Det är ju det bygger på, att man ska göra roliga punchlines, liksom. Och det kanske har att göra med att jag, alltså min största målgrupp är utanför hiphopkretsar. Att det blir liksom extra svårt för mig att, när jag vet vilka som lyssnar på det. Men då, om man tar ett namn, Osten av Mozzarella, så det sätter ju ändå en liksom etikett på ditt artistnamn. Om du skulle exempelvis sätta... Ja, men Fredrik Engström till exempel. Ja. Då tänker man, åh, den här violinisten, han är seriös och duktig. Ja. Men det, har du reflekterat över det någonting? Absolut, jag har ju faktiskt tagit bort Mozzarella i mitt artistnamn nu till nya plattan. Och det är också för att många har så här trott att jag skämtar, liksom. Men vad fan är det här, liksom? Osten och Mozzarella, det kan man ju inte heta så här. Och jag vet inte om det är just Mozzarella, liksom, som gör att det blir liksom lite corny, eller vad man ska säga. Ja. Men det är ju ett av dina artistnamn då. Och apropå Mozzarella, så har vi någonting som står och börjar bli rumstempererat här framför oss. Ja, fy fan. Shit, vad gott. Det är ju så att vi har fyra sorters mozzarella. Mm. Och vi har en olivolja, extra virgin. Uff. Vi har salt här. Och jag tänkte att vi skulle testa, helt enkelt. Ja. Att du skulle få provsmaka lite mozzarella här. Okay. Och försöka liksom berätta vad det är du gör så bildligt som det bara går, och så berätta vad det är för mozzarella vi testar här då.
Okej, nu provar jag. Jag tror att det är Coop Extras egna faktiskt. Och det här är inte public service, så att det är bara att droppa namn här så mycket du kan. Ta och nu har jag på lite sån här olja på. Och häller på, nu häller jag på lite salt för att få lite flavor. Okej, då testar vi. Det är Coop Extras det här då. Du vrider på den här. Det är en sån här tysk saltkvarn från Lidl. Okej, då testar vi. Som sagt, det är inte public service det här. Det är så Coops det här då. Den smakar ju som en mozzarella liksom. Ja. Brut. Typ varken. Var det inte lite bäska i den? Det kanske var olivoljan. Jag tyckte den smakar liksom ingenting egentligen. Alltså smaklöst. Ja, som mozzarella ska jag smaka. Nej men alltså, det finns. Okej, men då, vad går du på nu då? Nu går jag på Felino heter den här. Felinos mozzarella. Och den här är köpt på Netto. Nej, du måste vrida. Du ska vrida. Jaha. Ja, nu snackar vi. Så ja, nu kommer sältan fram här. Nu, du kanske, nu har vi inte... Ja, precis. Okej, spännande. Fastare konsistens. Mm. Ja, det var den faktiskt. Lite mer tuggmotstånd. Ja, ja det här var godare faktiskt. Eller? Ja. Mm. Vill du, du vill prova den med salt, förstår jag. Nej, jag tror inte det behövs faktiskt. Jag tyckte den kändes lite mer... Alltså den var lite mer köttigare liksom. Okej, men nu... Nu går vi på den fetaste tror jag. Det här är alltså mozzarellans Rolls Royce, Zeta. Jag ropar in min sambo här också. Micke? Ja? Vill du testa lite mozzarella här, eller? Ja, jättegärna. Vilket ska jag ta? Börja med den här så får du... Nu kommer alltså min sambo, Micke Nilsson in. Hej! Hej! Du får också testa här. Börja. Du kan hämta en gaffel. Mm. Och fy fan, vad god den här var. Det är buffelmozzarella. Vad är det här för någon? Du, det här. Här är riktig mozzarella. Det här var något helt annat. Ja, men absolut. Det här är ju något helt annat. Den var liksom helt saftig. Ja. Shit på frit, vilken skillnad. Nu färgar vi honom. Det var liksom... Det var ju det faktiskt. Ja, men... Du har mozzarella. Okay. Jävlar, vad smörig den var. Ja, det är god. Mikael tycker extra när det är smörig då. Okej, nu testar vi den sista här då. Fjärde. Och det är den här. Det är alltså Galbani. Mozzarella Maxi per Caprese. Helt okej. Okay. Alltså jag känner så här. Den var bra ändå också. Ja. Men det känns som att det är tre. Har du smakat som den här? Okej. Okay. Den var svingod. Ja, det här är ju. Den var. Jag har inte pratat. Jag har testat det här var det godaste jag ätit. Jag visste inte att mozzarella kunde vara så här gott. Fan, den var riktigt bra alltså. Riktigt god alltså. Man blev så här glad i kroppen lite så. Ja, den var faktiskt ganska god. Igen. Ja, de här två. Ja. Så att vinnaren i bland de här fyra då, vi har alltså Zeta. Vinnaren är alltså Zeta med Zeta då. Mozzarella di Bufala Campana. Nu skulle ju Rick One bli urlack på mig här med mitt uttal. Och sist lägger vi extras då eller? Den var sämst. Den var fruktansvärd. Ja, men det var den var trådig och ja. Det smakar ingenting alltså verkligen. Nej. Som ni ska bjuda på italiens på date så går inte på extra då helt enkelt. Men om ni ändå liksom, jag vet inte, nu har jag ingen priskoll. Men Galbanis mozzarella och Maxi finns även i en sån version med små mozzarella. Den slank ner, Zetan. Fy satan vad gott. Men hur är din relation till mozzarella i övrigt liksom? Mozzarella, det är väl liksom, det är egentligen ingen favorit hos mig utan det blev bara så. För att jag skulle få till en rolig t-shirt liksom, så blev det just mozzarella. Det var liksom inget sådär att det är min favoritost av ostar. Så du kunde varit osten av parmesan? Ja, absolut. Då hade det här testet blivit mycket dyrare för mig. Ja. Eller för Kimmo Svensson. Tack för att du var med, Micke. Ja, tack Kimmo. Tack Micke också. Ja, och tack Kimmo Svensson som sponsrar den här mozzarella-buffén här. Fan, alltså det är... Jag hör om mig till dig Kimmo när jag vill ha mozzarella nästa gång. Okej, men då var vi klara med den här då. Ja, tillbaka till den namn då, osten av mozzarella då. Så har ju, hur kom det namnet till? Jo, så här var det. Att osten fick jag när jag skulle åka upp till min stuga i Lofsdalen. Så hade jag och mina syskon och några kompisar jävligt tråkigt på bussresan upp. Så vi satt i en minibuss på väg upp och kom på det att fan, vi måste hitta på någonting att göra. Jag kan inte bara sitta där och tråka liksom. Så vi kommer på det att vi kanske ska hitta på smeknamn till varandra.
Och en utav oss blir osten, en blir skinkan och en blir ägget. Och jag blir ju såklart osten. Och varför blev du osten? Var du flottigast eller? Nej, men alltså grejen var att vi hade temat var pålägg på macka. Så vi var tvungna att säga ett pålägg. Jo, men du hade kunnat bli cream cheese istället. Eller liksom, jag tror inte det fanns 91 alltså. Kalkon salami. Det är klart. Men jag tror jag var så dum själv så jag sa att jag är gärna osten, tror jag. Och det där tyckte ju syskonen och polarna var jävligt roligt. Så de körde ju med det där när de kom hem sen. Haha, där är osten liksom. Och då tyckte väl inte jag det var jättekul liksom, att de höll på med det. Och sen i alla fall mozzarella, det kom till att jag sen tryckte upp en tröja med namnet mozzarella om osten själv får välja. Och det var ju en liten gliring där till viska som katten själv får välja. Och sen då när jag hade tryckt upp den här tröjan och gick runt med den, så började folk kalla mig för både mozzarella och osten. Och sen när jag blev solorappare från Insta Connection och ner, så ja, då kände jag att jag kunde fan inte bestämma mig för om jag ville heta osten eller mozzarella. Jag ville heta både och. Och jag tror att om det var rederiet där igen liksom, att det var en skådis som hette Helena af Sandenberg, vill jag minnas. Så jag tror att det var där jag fick af liksom, att shit, jag slänger in af mellan osten, af, mozzarella. Så var det. Ja, skönt. Men då har det alltså osten och mozzarella blev liksom ditt huvudalias. Men det har ju inte stoppat dig från att experimentera med andra olika. Nej, artisterna. Precis. Du har ju två Wu-Tang-relaterade alias också. Ja, det är ju Ostface-killa. Och när, hur gör du, går du, vad händer, när är du Ostface-killa så att säga? Nej, men alltså det är väl mer när jag är med polare liksom. Och de, ja, fan, det är så jävla roligt att säga liksom. Så ibland så får jag känslan att Ostface-killa är liksom läge att dra. Men jag tror att Ostface-killa, det är inte så att om jag skriver en egen låt och ska spela in, det är inte så att jag drar det namnet själv, utan det brukar komma upp ofta när jag kör sessions med andra. Då brukar det vara liksom kul att så här säga saker i början, och då är det så här Ostface-killa och Fredrik Digital som är mitt andra Wu-Tang alias. Mm, efter Bobby Digital då, ja, Rissas alias. Precis. Alltså det är nog inget mer så. Det är inte så att jag är jätteförtjust i Bobby Digg-grejerna faktiskt. Ja, det, den här debutplattan var inte det roligaste. Nej. Som Wu-Tang har släppt ifrån sig. Nej, så är det ju. Men, ja, men det låter bra i munnen också. Fredrik Digital. Jag tror jag kör någon rad i någon låt. Fredrik Digital, Bobbys bättre hälft. Nice. Just för att påpeka, ja, att Bobby var inte mega. Du skapar också en fri tolkning av det här då, av Östen med resten. Ja. Varav min mamma faktiskt studerat på lärarhögskolan med hela drösen av Östen-gänget. De pluggade på lärarhögskolan i Gävle tillsammans. Jaha. Så att jag har fått mycket mat. Att mamma har inspelningar på gamla härliga rullband från 70-talet. Ja, okej. Okay. Nej, men alltså det var ju också så här jävligt skämtsamt liksom, att det var roligt att de heter Östen med resten. Kanske, för jag skapade ett band där typ 2007 tror jag det var. Och ja, fan, det är klart att vi ska heta Osten med resten liksom. För det var ju jag som var huvudartisten och sen var bandet, var kompband liksom. Så på den vägen är det. Du har ingen koppling med Östen alls, utan du har ingen kärlek till Östen med restens. Nej, musik då. Det var det inte. Jag minns faktiskt att när jag skulle stimma de här låtarna, det var ganska kul, för då hörde stimma av sig till oss, och varje gång vi la in en ny låt som vi hade gjort, så hörde de av sig så att typ, den här är ju stimmad på Östen med resten, för de har ett annat alias utomlands. Och då kan de inte ha Ö. Så det är deras andra alias. Ja, så ni kunde aldrig få betalt för det? Jo, jag var tvungen att liksom mejla varenda gång jag la in en låt, så var jag tvungen att mejla. Det här är Osten med resten, det här är inte Östen. Och sen skrev de ett mejl faktiskt till mig från Stim och sa att du, det kanske är läge att ni byter namn. För att det finns ett band som heter Östen med resten. Jag bara, ah, no kidding. Du vet, det finns en rappare som heter Ghostface Killa. Så det här Ostface Killa, så du får ta det lugnt där. Men det är inte vad ska skicka pengarna. Nej, precis. Men i samma år då, ja, 2007, där som Osten med resten är ute och turnerar på dansbanor runt om i Sverige. Ja. Så får du alltså göra det ännu större än 7-tummare. Ja, precis. Då kommer ju första 12:an, inte min kopp med te. Det var väl också en dröm liksom, att
Jag tror att efter den här sjuan då var det så här, ja, jag ska släppa en 12 in i. Ingen 10 tummar där emellan då? Nej, det är någonting jag fortfarande drömmer om, att släppa en 10 liksom. Nej, men det är kul att sätta upp små mål hela tiden. Den här, det var jävligt skönt att få den här avklarad kan man säga. Alltså att man ändå har släppt en 12 liksom. Jag önskar att jag släpper vinyl hela tiden, men det är en kostnadsfråga också. Ja, och där är det Calcutta återigen då, som har pratat. Ja. En av spåren där, Böjer Stål. Precis. Och sen han som jag pratade om innan, Polar, har ju bytt namn här och heter Funky Loffe. Och han är även, han har ju kört ett eget projekt nu som heter Kings of the Universe, som är lite stora inom house-svängen tror jag. Ja, och han har även producerat Promo också. Ja, precis. Som kommer från Västerås. Ja, det gör han också. Så att, men de känner varandra kanske då, eller? Ja, ja, absolut. Så det är Funky Loffe och Promo då? Funky Loffe och Promo känner varandra och Osten och Loffe känner varandra. Mm. Men här dyker ju din vapendragare på senare år då? Ja. Eller kanske också redan vid den här tiden? Stark är vi det. Han var ju redan med 2007 tror jag. Alltså under Osten med resten eran så var ju Stark Arvid DJ där. Eller DJ, han spelade bas faktiskt med Osten med resten. Han är ju gammal basist från funkbandet Organ Donor som var lite halvstora i Örebro vid den här tiden. Ett instrumentalt funkband. Men i alla fall, jag tror att jag träffade Starka Arvid på en spelning i Stadsparken i Örebro. Jag vill minnas att Progress var med. Och Progress Evolution är man kallar det. Ja, precis. Och sen Skuggan och Svampen var med. Frågan om inte Ship Shop in Order var med på den här spelningen. Men hur som helst så spelar Arvid med Progress Evolution och Skuggan och Svampen. Och jag har ingen DJ med mig. Och frågar han typ lite snällt sådär att skulle du kunna DJ åt mig också? Och han bara, ja, det kan väl göra sådär. Så han ställde upp och DJade på den här spelningen och sen var det verkligen liksom, det bara flöt på efter det. Vi har gjort jävligt många gigs efter det. Ja, men det kändes som en jävligt rolig snubbe att hänga med liksom. Vad är det för snubbe då? Det är en, ja, vad ska man säga, det är en jävligt hardcore hiphop snubbe från Fällingsbro som ligger en bit utanför Arboga. Och han har ju introducerat mig för jävligt mycket hiphop liksom, så här grejer som jag aldrig har känt till liksom. Så han har ju varit en stor vägvisare på den fronten liksom. Jag vet att han hade massa tapes inspelade med Conny Charles Lindström, hans gamla radioprogram som heter Popcorn. Om du, det kanske inte du kommer ihåg. Alltså Popcorn radioprogrammet. Ja. Lyssnar du på det? Nej, jag lyssnar inte på det, men jag vet vad det är. Ja. Nej, men i alla fall, han hade en massa tapes med Popcorn som jag fick höra. Och liksom, ja, Conny Charles Lindström hade ju verkligen koll på hiphop. Alltså, det var ju det han spelade typ under den tiden, det är ju liksom det som jag lyssnar på idag. Liksom. Och det, ja, är det mäktigt att han var före sin tid. Men i alla fall, Stark Arvid där då, en viktig. Mm. Och det nämner också då Skuggan av Svampen. Och de hade ju sitt crew Chillin-gänget där som släppte Jesus var en b-boy. Mm. Som också är inne på verkligen humorspåret. Ja, absolut. Och det är ju det jag gillar med hiphop. Liksom att, eller vad ska man säga, det är det jag gillar med den hiphop jag lyssnar på. När det är humor liksom. Det är kul att lyssna på. Du befinner dig i Örebro, pluggat till fritidsledare då. Ja. Är det tvåårigt eller? Nej, jag är färdig där. Jag slutar liksom. Är det tvåårigt eller? Ja, precis. Så 2004 började jag min fritidsledarutbildning. Så 2006 var jag klar. Och då började du arbeta som fritidsledare? Ja, precis. Var någonstans då? På Vasagården hette det. Det var en fritidsgård i Örebro. Som jag även kommer tillbaka till senare i min fritidsledarkarriär. Och innan jag går in på det så tänkte jag bara dra en liten anekdot om inte min kopp med te. Gör det? Ja. I alla fall, inte min kopp med te, det var ju min första musikvideo som jag släppte till den, alltså officiella. Och själva vinylen skickade jag till Timbuktu i P3 Hiphop. Och han tyckte det var asfett liksom, att shit, det är en snubbe som skickar vinyl hit. Det har inte hänt på typ 5 år eller något. Så han spelade ju den där skivan i P3 Hiphop. Och det var ju så jävla fett liksom, att shit, Timbuktu har lirat min skiva liksom. Det var en jävla kul anekdot. Och det var ju mycket tack vare att jag skickade en vinyl till själva radiostationen och inte en CD liksom. Men hur som helst, jag släppte ju då videon och
Det var med en regissör som heter Dino Medanodzic, som även gjorde min musikvideo till Farväl Örebro lite senare. För inte min kompeté, där började du liksom lite så här konceptualisera, ja, på liksom dina prylar. Du släpper ju en tekopp. Ja, absolut. Det gör jag. Och jag släpper ganska mycket t-shirts vid den tiden och säljer mycket merch liksom. Ja, men efter då är inte min kopp med te. Ja. Då är det dags att lämna Örebro. Yes. Det var ganska ett jobbigt beslut faktiskt. Jag jobbade på en fritidsgård i Örebro och som vanligt när man jobbar inom den sektorn så varje sommar så blir man ju liksom mer eller mindre liksom uppsagd för att det är vikariat man har till sommaren och sen får man chilla hela sommaren och sen får man börja igen i augusti. Och jag hade under 3 somrar i rad hade jag åkt hem till Västerås och bott hos mina föräldrar och liksom skaffat sommarjobb där. Och jag kände väl att vid det här laget att nej, men nu får det räcka liksom. Jag orkar inte flytta hem till Västerås en sommar till och bo hos mina föräldrar. Jag har ju flyttat hemifrån av en anledning liksom. Och vad ska man säga? Nej, men och jag kommer fram till sen att nu räcker det. Vi flyttar hem till Västerås om det är så att inte Örebro kommun kan garantera att jag får fortsätta inom kommunen liksom. Och varpå jag frågar min chef och han frågar sin chef liksom, går det att förlänga Fredrik eller liksom, är det liksom kört? Och han säger nej, men det går inte. Så flyttar jag hem till Västerås och har väl ett halvår kvar på mitt vikariat. Och under det här halvåret såklart så kommer de och frågar typ, kan du fortsätta? Och då kände jag bara nej, men nu har jag redan flyttat liksom. Hade ni kommit med det här lite tidigare så hade jag absolut stannat kvar. Men nu är det lite sent, nu har jag redan flyttat. Och du hade fått jobb i Västerås då? Mer eller mindre, jag hade fått ett jobb både i Västerås och Örebro. Så det var nästan perfekt. Det var 50% i Västerås och 50% i Örebro. Så du kunde bara hänga med både Blue Troop och Narcimic samtidigt? Ja, det kan man säga. Ja, men det var fan jävligt mäktigt att få jobba. Få det bästa av två världar kan man säga. Men då gör du i alla fall Farväl Örebro då, som blir svensk hiphops första teckenspråksvideo. Det finns en rappare från Finland som heter Signmark. Och han var väl först. Sen är det klart att det finns ju andra som också har gjort på teckenspråk. Men det har inte varit någon officiell där någon artist har bestämt att nu ska jag köra videon på teckenspråk förutom den här Signmark då. Utan det har varit liksom 50 Cent in the Club. Det är en populär låt. Ja. Borde ju ha en teckenspråksversion. Ja, så har någon privatperson gjort en video bara på skoj. Eller alltså, inte på skoj, men alltså den har gjort den helt by himself. Liksom. Men du pratar teckenspråk då? Ja, precis. Det var så att när jag jobbade på den här Vasagården där jag trivdes riktigt bra så fick jag stora privilegiet att faktiskt hoppa in en dag i veckan på den verksamhet som var riktad till döva och hörselskadade. Vi hade öppet 4 dagar i veckan för hörande och en dag i veckan för döva och hörselskadade. Så var jag en sjuk, en ordinarie. Så fick jag hoppa in en dag och jag blev helt så här hooked på teckenspråk. Jag bara, shit, det här är bland det coolaste jag har sett. Liksom att kommunicera med kroppen och liksom använda händerna och prata med en annan människa. Det är det här jag vill göra. Liksom. Så jag gick runt på stan liksom och tecknade för mig själv och liksom bokstaverade massa ord och sådär. Och folk typ, jag fick ju höra sen efter, alltså på fritidsgården att fan, jag såg det idag på bussen. Du gick runt på stan och bokstaverade för dig själv. Liksom. Det såg jävligt konstigt ut. Och då kände jag så här, shit, fan. Stört egentligen. Det är ju ingen som så här, skulle tycka det var normalt om du till exempel gick runt och pratade helt själv. Liksom. Då skulle folk tycka att fan, är du dum i huvudet? Liksom. Men just när det är teckenspråk så blir det lite, för mig tycker jag är annorlunda i alla fall. Ja, jag vet hur det är, för både min farmor och farfar är dövstumma sedan födseln, så att de har pratat teckenspråk hemma och min pappa pratar mycket. Visst är det jävligt coolt? Ja, men det är så mycket som, liksom, som man kan teckna med, alltså kroppsspråket är ju är så sjukt mycket, bara när du och jag sitter här liksom, och liksom, när du nickar med här och liksom instämmer. Men det är ju en viktig del av hiphopen också, alltså man tänker på rörelsen, hur det ser ut liksom. Ja. Du har en video där du står uppe på svampen. Svampen, ja, precis. Ja. Där skogen och svampen förmodligen har tagit sitt namn. Mm. Ifrån, där uppe med Narcimic och Cheek Elohim. Ja, rappar. Precis. Och där kan man ju se till exempel att Narcimic, han viftar väldigt mycket med händerna. Ja. Men du står med händerna i jackfickan när du rappar. Liksom. Ja. Det är liksom, ja, vad ska man säga, det säger ganska mycket om er som rappare. Liksom. Man kan
tolka det lite som man vill. Ja. Och analysera lite om man skulle känna för det. Liksom. Ja. Du kanske inte har tänkt på det själv. Nej, men jag tror jag har blivit jävligt mycket inspirerad av Atmosphere faktiskt. Eller Slug, som rapparen heter. Och jag minns när jag såg han på Kägelbanan i Stockholm jävligt tidigt. Så han hade handen bakom ryggen hela tiden. För att han inte skulle hålla på liksom så här, yo, yo. Och jag vet inte, jag kände att shit, vad coolt att man kan liksom rappa utan att man måste veva med handen. Men kan du rappa och bokstavera samtidigt då? Alltså teckenspråk och svenska är ju, alltså pratande svenska är ju liksom två olika språk. Så egentligen när du pratar teckenspråk så måste ju du vara tyst med rösten för att det ska bli på riktigt liksom. Det är klart att jag kan bokstavera och samtidigt liksom säga det på munnen. Men då fattar, alltså teckenspråk bygger på att du gör ett tecken samtidigt som du gör munrörelse. Och gör du inte munrörelsen så som tecknet ska vara, alltså att du säger ordet, då kan det bli att man misstolkar. Så jag tror att det är väldigt viktigt att man liksom använder teckenspråk på det sättet som man ska göra. Att man liksom inte uttalar orden utan man visar med munrörelse. Men du släpper den här videon i alla fall. Ja. Och det blir ju liksom, det är en så här typisk grej som medier gillar att haka på när det är någonting unikt, det är någonting nytt liksom. Så du får ändå synas i TV4 och en del lokalmedia i alla fall och sådär. Ja, jag tror till och med att Dagens Nyheter la upp den på sin första sida. Och det kändes ju helt sjukt mäktigt liksom. Jag tror egentligen så har jag fått höra i efterhand liksom att folk trodde liksom, ah, det var ett PR-trick liksom, att du gjorde det bara för att du skulle få chansen att liksom slå igenom och så. Men grejen var att jag gjorde den här låten egentligen till de döva och hörselskadade ungdomarna som jag faktiskt träffade på den här fritidsgården. Och mitt sätt att ta farväl av dem var att göra den här på teckenspråk så att de skulle förstå budskapet i min låt. Och jag är även med i videon, är det en kille som jag lärde känna på fritidsgården, en hörselskadad kille, som jag också lärde göra beats och hur man rappade. Så det är ju liksom, det är absolut inget, det var inte menat som ett PR-trick, utan det var verkligen så här, det här gör jag för dem så att de ska förstå texten som jag rappar om. Uttala orden korrekt och alltså mycket sånt. Skulle det kunna vara tekniskt möjligt att liksom ha en, jag har en Ozone t-shirt på mig, ha en Ozone battles mellan döva i bara teckenspråk? Absolut. Och de skulle kunna stå typ och asgarva liksom. Ja, lätt. Helt klart. Ja, det är så jävla häftigt. Den här Signmark som jag pratade om tidigare, han är ju hur grym som helst. Jag ska också tillägga att jag har inte gjort en video på teckenspråk. Alltså om man ska vara helt PK. Jag har gjort en video på tecknad svenska. Och det är stora skillnaden med tecknad svenska, det är att man följer det svenska språket. Medan teckenspråk, riktigt svenskt teckenspråk, är att man kastar om ordningsföljden och man försöker förkorta så mycket man kan. Många tror ju att det finns ett språk för alla döva, men de som bodde uppe i Norrland var ju tvungna att hitta ett sätt att kommunicera med döva där. Och samtidigt som Skåne har sitt sätt att kommunicera. Och dyker upp ett nytt ord som till exempel Facebook, då är man ju tvungen att improvisera och hitta på ett nytt tecken. Så det finns ju även dialekter inom teckenspråket som folk kan tycka är helt absurt. Men jag förstår ju anledningen. Det är som att säga, typ, varför finns det inget hörande språk som alla pratar? Det skulle ju vara optimalt om alla kunde prata samma språk, men det är ju ingen som vill offra sitt eget språk för att börja prata ett nytt språk. Men då liksom, ja, du släpper den här som får bra respons. Och sen liksom fortsätter du med det här liksom med tema låtar då liksom. Ja. Du släpper en låt för Västerås hockeylag. Ja. Du släpper en för Commodore 64. Alltså hockeyn har ju alltid varit väldigt stark för mig liksom. Jag har ju alltid varit vikare liksom. Eller västeråsare som vissa tycker om att säga. Och även när jag flyttade till Örebro så var jag ju fortfarande vikare liksom. Det var ju inte så att jag bytte till Örebro hockey bara för att jag flyttade till Örebro. För då var ju Örebro i division 2 tror jag när jag flyttade. Så det har ju alltid varit väldigt tydlig med att ja, men jag älskar Vik liksom. Det är ju, finns inget bättre. Men jag bor i Örebro och jag gillar Örebro. Sen när jag flyttade hem till Västerås då, jag vet inte hur det kom sig att jag skrev en viklåt, men jag bara, känslan där att fan, Västerås är ju bäst i hockey liksom. Det måste göra en låt om mitt vikintresse. Och samma sak med Commodore. Jag tror att jag gjorde den här Commodore 64 faktiskt innan Adam Tensta gjorde sin, vad heter det? Follow Me. Follow Me var det va? Men det är Patte Po också. Ja, men Nintendo-referenserna. Som vanligt i den här branschen så, ju mer man sitter på sina grejer desto oftare kommer någon annan att göra det före liksom. Och det är jävligt synd för att jag hade, alltså Commodore är ju en jävligt,
den är ju gjord för flera år sedan egentligen, men den kom ut mycket senare för att det liksom tog tid att fixa med vinyl, omslaget och så vidare. Så det är väl någonting jag önskar att jag vore bättre på, att fan, gör en låt, släpp den imorgon. Än så länge har du inte släppt ditt debutalbum här då? Nej, om man kan kalla det där debutalbum. För mig är det där mer som ett mixtape. Ja, vad är det för något då? Det är mitt mixtape, The Number 28. Vad ska man säga? Det är väl en samling av låtar som jag har gjort liksom de senaste åren. Och den här var ju tänkt att jag skulle släppa den här innan jag släppte min EP, Hiphop-hjälten. Bland annat så är det ju en låt med Kalle Kuttar och Mikkelito som de gjorde när jag fyllde 25. Så gjorde de en låt till mig som heter Osten och Mozzarella. Jävligt häftigt faktiskt och kul att få en hyllningslåt. Och sen har du en låt som heter Alexander den Store som jag gjorde till en kille som var med i Skuggan av svampen faktiskt, som gick bort för ett tag sedan. Vandalix kallade han sig. Och sen har du ju Böjer Stål-remixen med Prop Dylan och Narcimic, K-Element och Follow Him to the End of the Desert. Där du får dem att rappa på svenska. Mm. Det var jävligt häftigt. Är det first in a lifetime där, eller? Jag tror faktiskt att det... Nu vet inte jag. Prop Dylan kanske har några verser liksom, som inte släppta. Men jag tror att han sa att det här var hans första svenska vers. Någonsin faktiskt. Alltså som han släpper då. Vad har vi mer för... Ja men som sagt, det här är ju mer som en samling. Liksom. Ja, du har ju dina singlar där, liksom, ja. Vinyl-låtarna. Och så även har jag ju med den här låten Du ljuger bra du, som är en, liksom en cover kan man väl säga på Kool Keefs I Don't Believe You. Och hela den låten är ju liksom uppbyggd på att man rappar om att man har grejer som man egentligen inte har. Alltså att, ja, bra ljug liksom. Jag tycker att det är jävligt roligt liksom. Och Kool Keef är ju mästaren på liksom... Överdrifter och underdrifter liksom. Men det känns som att liksom under din karriär du har gjort ganska mycket så alternativa grejer liksom ändå. Ja. Du har liksom testat lite nya vägar och... Jo, precis. Ja, och du har ju liksom upptäckt med ett liveband som heter Picadoll också. Ja. Är det några som du känner från Göteborg eller? Ja, jag vet vilka det är. Ja. Så, men, och du har ju... Ja, men du har varit så här liksom, du filmar när du åker till Norge och spelar, och du har varit till Estland och kört live liksom. Absolut, och det är ju, alltså det är ju fan, det är ju liksom betalningen kan man säga på allt slit man har lagt ner att faktiskt få åka på såna grejer alltså. Picadoll var ju en fantastisk turné liksom. Det var ju skitkul att åka med det bandet. De var jävligt trevliga och det var en grym turné. Och sen jag har ju varit med Prop Dylan och Freestyle from the Arsonist på en turné också. Det var också jävligt mäktigt liksom att få uppträda med en sån så pass stor legend liksom. Och då öppnar du liksom med svenska, så kommer Prop Dylan sen och sen Arsonist Freestyle. Precis. Det var i Linköping och Örebro bland annat. Men du fick också äran att öppna upp för Jay Live också i Göteborg på Jack idag. Mm. Det var också jävligt häftigt för att det är en kompis till mig som heter Magnus Wickberg, eller Busy Boy som han även kallar sig. Han flyttade ner till Göteborg och läste till fritidsledare. Och under den tiden som han bodde, han bor även i Göteborg idag, men han lärde känna ganska mycket folk inom hiphopkretsar. Han träffade då på Lövet på Club Scratch, och Lövet hade då berättat för honom att han gillade osten av mozzarella liksom, att fan, han är jävligt bra rappare liksom, och jävligt roliga texter. Och så berättade Magnus det för mig, och vi får kontakt, jag och Adam då. Och han typ, ah, fan, dina texter är så jävla roliga liksom. Det är riktigt bra skit. Och så bygger vi vidare på det, och han frågar om inte jag vill komma ner och lira innan Master Ace ska köra. Vi får kontakt med varandra via Facebook, och han frågar om inte jag vill komma ner och vara förband åt typ J-Live i Göteborg. Och jag bara, fan, det låter ju jävligt kul liksom, men jag tror att Stark Arvid inte kunde av, ja, jag vet inte riktigt vad anledningen var att varför han inte kunde, men hur som helst åker jag ner och så kör jag med Busy Boy där nere på Club Scratch, och det var ju fan hur mäktigt som helst att få spela på den klubben liksom. Ja, men det känns som att det är intressant när man står där liksom. Jay Live då, alltså från Philly då, va? Ja. Ja, men om vi går tillbaka till den här då. Ja. Din platta, så är det ju åter på Jim Carrey.
Ja, precis. Pastischen här då. Absolut. Och det var väl lite grejen, alltså det här med tapes har ju varit en favorit hos mig. Och det här är faktiskt första plattan som jag släpper på ett skivbolag. Det var ett punkbolag som heter Northbridge Records som ville släppa den här skivan. Tanken från början var ju att det här skulle bli ett kassettband. Liksom. Det var ju inte tänkt att det skulle bli en CD överhuvudtaget. Och i och med att det skulle bli ett kassettband så tänkte jag att fan, förra kassetten, det var ju Jim Carrey. Fan, fortsätter på liksom en beprövad metod som togs emot bra. Så vi kör nästa omslag. Och sen nummer 28, det är ju också Rederiet referens egentligen. Kommer från avsnitt 47 om jag inte är helt ute och cyklar. När Tony har sagt upp sig från Transbaltic. Men det, jag vill inte berätta hela storyn utan man får googla. Avsnitt 47. I alla fall, nummer 28, det har jag följt med mig hela tiden. Jag har haft med loggor och körde även... Ja, den är ju med även då här på insidan av tejpet där kan man säga. Det är också så här ett internskämt som liksom mina polare liksom har kört hela tiden. Och jag tror egentligen så, jag tror att Tony Sjögren... För att dra det hela kort då. Det han säger är typ att de frågar han om hans liksom upp, ja, hur att han har gjort en snabb karriär inom Dahléns liksom. Och han bara, ja, jo, men så är det. Och så typ frågar de så här, hur gammal är du? Och då säger han så här, börjar han skratta. Och så blir han så här skitseriös på typ en sekund. 28. Och det är så jävla påklistrat och det är så jävla liksom... Ja, det är så dåligt skådespeleri så att man typ garvar läppen av sig. Så den här scenen har vi kollat om och om igen på under alla år. Och det är därför 28 liksom har varit med hela tiden. Och det är lite men du var 28 när du släppte den här också, eller? Ja, det var jag också. Jag var 28 när jag släppte den. Och just när jag hade sett number 23, då tänkte jag att fy fan, det här är ju ett jävla upplägg liksom. Det är ju givet. Och 28 är ju det numret som har fastnat för mig. Och jag tänkte att när Jim Carrey gjorde den där filmen så 23 var ju, han var helt tagen av nummer 23. Men 28 är ju det ordet, namnets, den siffran som har förföljt mig jämt. Sen när jag handlar saker i butiker, då brukar jag få så här kvitton, bara 28 kronor. Och då blir man, varenda gång det händer liksom, man blir så här, ja fan, det är helt overkligt att det händer. Men det är ju bara för att man tänker på att det är nummer 28. Så jag är inte lika galen som Jim Carrey i filmen. Du är ingen numerolog helt enkelt. Nej, det är jag inte. Men du har sett, du kan rekommendera filmen. Jag tycker ju filmen är fantastisk. Och ett tag så självklart, alltså jag tyckte att nummer 28 dök upp hela tiden. Alltså varje dag så var det något jävla 28 överallt. Men det var ju för att man letade efter nummer 28. Hade jag letat efter nummer 7 så hade jag hittat det också, tror jag. Och det är ju liksom ditt senaste släpp då? Ja, det kan man väl säga. Det har inte kommit ut så mycket. Ja, efter den här så kom ju Farväl Örebro 7an. Den kom ju ut faktiskt. Just det. Och den kom ut på vitfärgad vinyl. Det har man ju varit med om förut i svensk historia. Fatmilk 7an till exempel. Ja. Om du har den. Den har jag. Jävligt fet platta. Ja, även Trainspotters Rewinding Cap 12 släppt på vit vinyl. Har jag också. Sen vet jag inte, där tar det slut va? Eller har du några fler svenska hiphop 12 på vit vinyl eller vinyler? Det känns som att det borde finnas någon på 24/7 Records då borde ha. Ja, faktiskt. Men jag kommer inte ihåg någon nu, men nej. Men de två vet jag, det är ju, ja. Båda har ju liksom. Ja, du har ju en hel del spännande samarbeten har man kunnat höra här i Gatuslang redan för över ett halvår sedan. Jag hade en diskussion med en polare till mig som hela tiden har liksom så här. Ja, men vi pratar jävligt mycket om vad är nästa steg och så vidare. Alltså, det är ett bollplank kan man säga. Det är inte Arvid utan det är en annan polare. Och jag pluggar under den här tiden på entreprenörsskolan i Västerås. Som även Samuel Casual T går på nu. Ja, precis. Och under den här tiden då så tänker jag, vad är nästa steg? Liksom, vad ska jag göra för att liksom komma vidare i karriären? Och då så pratar vi liksom om att ja, men vem skulle du vilja ha med på din skiva liksom? Av någon anledning så har jag alltid tänkt så här att jag kan ju inte göra en låt med någon som kör på engelska. Det går ju bara inte. Utan det funkar ju inte att blanda svenska och engelska. Det är ju så konstigt tycker jag. Medan han säger att nej, men för mig är det inget problem alls. Vem är detta? Han heter Patrik Puff Hammarbäck. Och han är min
ska man säga. Det är han som sköter mitt Instagram och Facebook-konto. Jag kallar honom Professor Puff istället för Professor Griff i Public Enemy. Men i alla fall, vi har en diskussion om det här och han typ säger, vad fan, det är bara i ditt huvud liksom. Jag har aldrig haft något problem med att man blandar svenska och engelska. Så här, det där är ju bara liksom något som du har fått för dig. Så börjar jag tänka så här, jag går och lägger mig på kvällen liksom och ligger så här sömnlös hela natten så här och funderar på, fan, skulle jag vilja göra? Om jag fick välja vem som helst i hela världen, vem skulle jag vilja göra en låt med? Jag kommer på så här, fan, Master Ace, det är ju min liksom, den största förebild någonsin. Liksom. Det skulle vara så jävla häftigt om han ville vara med på min skiva. Och så vet jag då att Casual T och Prop Dylan har gjort en låt på vardera håll med honom. Så jag kollar lite med dem, typ, ah, men hur är han att jobba med? Liksom, är han schysst och är han lätt att få tag på? Liksom sådär. Och de bara, ah, absolut. Och så får jag tag i mailadressen genom dem. Och jag drar iväg ett mail till honom och frågar så här, är det lugnt om du skulle vilja vara med på den här låten som både Prop Dylan och Casual T som du tidigare har samarbetat med mig med? Och han bara, ah, men fan, det låter jävligt intressant. Så skickar jag över biten till honom och han hakade på. Liksom. Så det var fan, ja. Det är sjukt. Och inte nog med det då. Nej. Det är ju Freddy Krueger då som har producerat det. Ja. Fred Astaire. Red Precis. Astaire. Från början så var det ju en annan producent som hade gjort beatet. Och sen kom vi på att vi ville ha ett annat beat. En annan feeling på det hela. Och då tipsade Samuel om Freddy Krueger. Liksom, att fan, vi kan ju kolla med honom om han kan tänka sig göra ett beat. Han är ju svänget själv. Liksom. Och han hookar upp mig med Freddy Krueger. Och vi får ett nytt beat av honom som är hur fett som helst. Och det sjuka av allt är sen att Baby Bam från Jungle Brothers befinner sig i Freddy Kruegers studio. Och Freddy bara, ah, men fan, jag har gjort en låt här med Master Ace typ. Du vill inte kicka en vers? Och Baby Bam bara, ah, men fan, lätt. Så här, jag måste ju göra en ännu fetare vers än Master Ace liksom. Så han sätter sig ner och skriver direkt och bara, nu kör vi. Och han lägger en asfet vers på låten. Liksom. Men hur tänker man då när man vet att man ska, ja, det var, rappa med mig? Alltså hur tänker man så här, hur ska jag lägga mina öppningsrader? Ja, alltså jag vet inte. Jag känner väl själv liksom att det här har varit det svåraste versen jag skrivit någonsin. Liksom, för att man har verkligen velat göra det bästa man kan göra. Men man tänker väl att nu jävlar ska det fan bli det bästa jag någonsin har gjort. Så här i efterhand kan vi tycka att det är en av de bästa verserna. You don't know what this pop's about. But yeah, new times is a pain in the belly. Cause Clark Kent can't change in the silly. Though I've been nice with my thug badgering. Ever since Lennon did drugs and imagined things. So I'm a hero, my shit is fucking back. I could rap my ass off and still sit on something fat. I'm known as the man with the plan. And my crew slam like damn, you never ran with the fam. Raps like good food, salmon and lamb. It's a dirty game, I'm the janitor man. I got my bucket and mop, I'm not gonna say fuck it and stop. Not till I'm up at the top, and I will not abandon the fans. I'm in the field going det hard while you stand. Ja, och när kommer den då? Vi har nog funderat på att den ska komma i september faktiskt. Men den är helt klar nu alltså. Ja. Ja, det är den här låten som är på G. Vad är det mer? Vad har du mer på G då liksom? Det är ju så att jag har ju en låt som heter Hiphop-hjälten på G. Och den videon och singeln kommer ju släppas, om jag hoppas allt går rätt, så ska den släppas 20 april i år. Men vi får se. Nej, men jag tror att jag håller planen. Sen september så kommer hela EP:n då. Har du något avslutande ord? Det här är inte Westside utan det här är Ostkusten. Ja, tack så hjärtligt för att du kom till Gatuslang. Tack själv. Tack för mozzarella.
Gunnar. Om man frågar ut skärt på mat, inte som Gunnar. Hur ska du rösta i nästa val? Inte som Gunnar jag sa, inte som Gunnar jag sa, inte som Gunnar. Hur vill du bli när du blir stor? Inte som Gunnar. Om man frågar ut skärt på mat, inte som Gunnar. Hur ska du rösta i nästa val? Inte som Gunnar jag sa, inte som Gunnar jag sa, inte som Gunnar. Sen den dagen jag föddes jag åt fast vid en sak. Jag ska bli stor och stark men aldrig någonsin bli som min far. För han har alltid varit impulsiv och provokativ och aldrig varit skräp för en sing. Det är ingen slump att jag inte spelar något instrument. För jag har fått ärva Gunnars dåliga tålamod och temperament. Och farsan tyckte att jag hade gjort något fel. Får man fråga hur man skär tomat? Absolut, det kan man få göra. Och anledningen till att jag drar den raden är ju för att min pappa då, Gunnar, som han heter. Jag var hemma hos han när jag hade, efter jag hade flyttat hemifrån och skulle hjälpa till att laga mat, tror jag. Och så började jag skära tomaten så som jag brukar göra. Och han bara, vänta, stanna. Hur skär du tomat? Alltså, vad gör du liksom? Och jag bara, vadå gör jag? Skär tomat? Jaha, jag trodde bara man kunde skära tomat på det här sättet. Så vred han tomaten typ ett halvt varv. Och så bara, så här skär jag tomat. Jag bara, ja. Intresseklubben antecknar. Och efter det så kom ju raden till. Ja, och det sättet som han skär på det här fula sättet. Och du skär med det här öppna kärnhuset. Ja, då, som restauranger jobbar helt enkelt. Ja, jag jobbar lite finare så. Mm. Nej, men grejen är också att min pappa har en speciell humor och jargong som hela tiden har präglat oss. Och anledningen till att jag ens skrev den här inte som Gunnar-låten från början, det var för att han har den här skämtsamma tonen om andra. Han tycker om att driva med andra på andras bekostnad liksom. Och han ber mig när hans bror ska fylla 50 att kan inte du skriva en liten skojig låt om min brorsa typ. Allt som han har misslyckats med typ. Kan inte du skriva ner en låt och köra en låt för honom? Jag bara, ja visst, det kan vi göra, så här, tänkte jag först. Och så satt jag där och skulle skriva liksom några rader. Och sen bara, vad fan ska jag göra det här för? Liksom, det känns jävligt surt. Liksom. Jag har inte ens, det är min pappa som vill att jag ska skoja med honom. Fan, nu ska jag få smaka på sin egen medicin. Så här, jag ska låta min farsa istället. Typ, och se hur han tar det här. Liksom. Och då började jag skriva tillsammans med min bror Mikael. Då. Så vi skriver varsin vers. Om att vi inte vill bli som han, vi blir stora. Och det var så, inte som Gunnar kom till.